Up with the light, up with the light. Välkomna tillbaka till en ny reaktionsvideo. God morgon. God morgon, god morgon, god morgon. God morgon. Liam, säg god morgon. Här är Liam. Nya tillskottet i JLC-familjen. Ja. En applåd. Tack Liam. Okej, ni är tyst. Ja, det var, ja, det var klart. Hej då. Välkomna ska ni vara till en ny reaktionsvideo på Farmen. Mm, mm. Det är dags för, alltså, det ska vara tävling idag. Någon ska åka ut. Mm, mm. Härligt. Härligt, härligt. Får man se? Farligt, farligt. Härligt, härligt. Ja, och vi vill också tacka TV4 för att vi får reagera. Länk finns i beskrivning. Ser vi köra igång. Vi kör igång, ja. Det är lite tomt på kontot, eller? Nox. Ja. Har du med att den är billig? Ja, är det inte det? Du kopplar det? Jo, ja. Jo. Ja. Jag tänkte verkligen segt, Kalle. Fan, tragiskt. Nu skriv till mig och Lukas om du vill att vi ska swisha lite. Ser du att den är gammal också? Nu har du råd med riktigt nu. Nej, jag har faktiskt inte råd med riktigt nu. Vet du vad jag tänker på när jag tänker på Nox? Nej. Tänk snabbt. Ja, exakt. Acting, pappas pojkar säsong 1 och 2. Det var jag som spelar Herman här. Kör vi. Fan, mysigt, det ska bli att fira jul i alla fall. Mm. Juli, det har jag alltid velat göra. Jag vaknar med en bra känsla idag. Det känns som att vi kommer klara alla uppdragen och kanske få en belöning. Och julafton känns ju också bra, liksom. Ja, just det. Fy fan, tråkigt. Kommer med paket. Jag var lite orolig igår, men nu har vi fixat staketet till kossorna, rensat potatislandet, lite finlir. Nej fan, det här tar vi hem. Fan, detta är hårt, Anna. Nej, det är inte hårt. Åh, jävlar. Hon är fortfarande arg, eller? Lackar. Mm. Jag tror att det är hårt. De har gjort ett... Vem på den? Oj! De har gjort ett något bröd, julbröd, glögg, julskinka, korv. Och leverpastej. Och det här är pepparkakorna. Och allt så prima vagina ut. Vad fan kom vi... Det har jag aldrig hört innan. Prima vagina. Har du hört prima vagina? Nej, inte jag. Prima vagina? Jo, det har jag hört. Prima ballerina. Prima vagina. Oj! Fantastiskt. Ni har aldrig upplevt? Nej, aldrig. Bara stinkande... Tröse? Ja. Festivalfeta. Prima vagina? Nej. Nej, aldrig hört. Nej. Men har ni hört den här då? John Barnett, du skit i. Vilka trevlig. Han är för härlig. Ja, det är ja, glad för ingenting. Nu börjar vi snacka. Riktig cigarrbänk. Fan, vad fin. Det här är bra. Nu snackar vi. Bil också. Du, jag tror jag har hittat ett perfekt ställe till den. Ska vi bära ut den? Bra. Men jag och Freddan går in till Peres bänk och den såg jättebra ut. Han har jobbat på den i några dagar nu så... Nej, men det har han gjort bra. De stör sig med det. Jag är ganska nöjd med mitt hantverk med de resurserna man har här. Hammare, spik och någon handsåg som bara sågar snett, så jag är ganska nöjd med mitt hantverk faktiskt. Jättekul. Det här kommer jag till min cigarr, 100%. Här kan man sitta och dirigera lite. Kollar ni hönsen där? Ni två. Tillbaks. Positionsbyte där borta. Här kan man känna sig lugn och harmonisk och samtidigt lite äcklig när man sitter och bara tittar på när alla jobbar. Och det är det jag gillar. Man kände sig när man satt där att vissa är födda till att ta order och vissa är födda att ge order. Och ja, ni vet ju själva vad jag och Fred är födda till. Men det här blir våran plats. Lite full. 100%. Det var Perres bänk, för det blir vår plats. Det är så jag tänker. Det var riktigt streck på bräsen. Det gav jag faktiskt som förslag till Malin häromdagen. Att nu när vi ska köpa hus så vill jag ha hönor. Mm. Så vi kan få ägg varje morgon. Mm. Inte helt borta med den tanken. Det här då? En katt istället? Så får du en... Sashimi? Nej, du får en kaka på... Eller en spya liksom på mattan. Eller en insläpad död fågel. Just det, det får man men ibland. Men det är ändå lite mysigt. Nej, men då tar jag hellre hönor faktiskt. Det ska bli väldigt roligt att se vad de har åstadkommit den här veckan. Ja, man känner sig nästan som ett litet barn på julafton. Dagen. Fin han är. Ja, här har vi ju storbonden. Jajamän. Hej på det. Hej, hej. Välkommen. Tackar. Jaha, du har iklätt både hatt och käpp. Jajamän. Ja. Nu är jag redo.
Ja, bra. Är du redo att visa vad ni har åstadkommit i veckan också då? Absolut, med glädje. Härligt. Då tar vi och knallar iväg med en gång tycker jag. Yeah. Oj, vad fint. Så här kör du ut här, ja. Vilken skillnad. Jag är lite nervös över potatislandet. Inte för att vi inte gjort ett bra jobb, utan för att jag har ingen aning om hur fan det ska se ut. Vad är det här då? Det är väl potatisen. Okej. Okay. Det är potatisen här. Okej. Ja. Okay. Ja, men jag har nog sett att jag behöver se här nere. Va? Han var inte riktigt nöjd. Jag är jätteduktig på att läsa av människor, med Vincent. Han är the master of the master. Han har stone face hela vägen. Han är skitsvår. Jaha. Sen gick vi förbi grönsakslandet och... Stackarn. Oj, fint. Fan, nu har någon jobbat här i flera timmar. Titta noga, för helvete. De har slitit som fan, men han bara tittade och sa okej. Okay. Jag blev lite irriterad på det. Jaha, ja. Det var samma sak när jag gick förbi kryddlandet. Han tittade och sa... Det här ser ju lite där ut, eller? Det ser för jävligt ut. Men där har de inte slitit så mycket, så ja, det var okej. Okay. Fan, Tim ser lugn och behärskad ut och Vincent ser... Han ser också ganska sådär. Jag tycker han ser nöjd ut nästan. Jaha, ja. Här har vi soffan med. Här har vi soffan. Mm. Sen går vi till bänken och jag ser att Vincent tar tag i den och känner på det. Men jag ser hans ögon. Där kan han inte ha stonefinns längre. Han var stolt och tyckte att han var stadig. Jaha, håller den att sitta på då? Det gör det för oss båda. Mm. Ja, ja. Den älskar Vincent. Bara sätta sig. Verkligen, och så blir vi godkända och vi är med på julbordet, så ska jag bjuda er på en cigarr så kan vi sitta här och njuta tillsammans. Det tänker så, ja. Det tänker jag. Mm. Då är jag väldigt nyfiken på matuppdragen också. Ja. Så att om ni tar och värmer upp höfterna och tar maten upp så ses vi på logen, tänkte jag. Absolut. Logen, Lukas. Mm. Figge, det är dina hämtvakter. Ja, där hamnar det skit kan jag säga. Se vad det står där nu med kondom och leta fortfarande. Ja. Ragga med alla. Ja, vem är det där då? Det är Lukas. Han heter Spandonen. Du vet, det var ju en riktig loge. Och så här alltså? Ja, men en gammal bondgård liksom. Som de har gjort till ett festhalle. Det var hit in ni försökte planka in, var det? Ja, exakt så här såg det inte ut. Det var ju snyggt liksom. Ja. Men då fanns det hönshus och allt. Och vi brukade gömma... Vi brukar sno grejer ifrån logen och lägga i hönshuset. Och sen bar vi det till taxin innan vi åkte hem då. Det kunde vara ett gammalt kassaskåp snodde vi en gång. Ett gammalt. Nu, fan, är det här preskriberat? Ja, det är det. Och sen snodde vi inredning, möbler som vi la det jävla hönshuset. Vad gjorde ni med det sen då, möblerna? Nej, jag tog hem det. Jag vågade aldrig säga till morsan att vi hade snott det. Ölglas och sånt? Nej, men det var typ så här krukor och skit. Men morsan blev ju skitglad. Hon tog ut en kruka. Den stod ju fan i trädgården en liten uppsätt. Och den är från Sigges? Ja. Står den kvar där idag? Vet du det? Vet fan. Men... Fan, den har du snott. Jajamän. Det är så jävla härligt. Lukas var bad. Bara den har lite snodd i kruka från Sigges lugn. Ja. Kassaskåp åt lite så. Det är fan sjuk. Ja. Och så hånglade jag med tandläkare på Sigges och gjorde alltid. Va? Alltid? Ja. Jobbar de där? Nej, en gång gjorde jag det. Jobbar hon där? Som tandläkare under klubben? Nej, hon nattetid. Var bara där. 45 år gammal. Jävla tandtroll. Väldigt kul att tänder hade hon. Hon frågade efter när hon hånglade. Det var alla troll där i det. Har du bananlack nu eller? Hon var tandläkare, hade jättekul att tänder. Men det var ju bananlack. Va? Hånglade du med henne? Ja. Slickade du rent tänderna då? Nej, alltså, hon hade ju lite gula tänder. Slickade du rent alltså? Mm. Ja, exakt. Jag ställer ifrån den maten här. Och så blir de inte godkända. Sluta spela och åka hem. Ja, nu är de finklädda. Jag vill veta hur det har gått med det här schottisuppdraget. Vilka är det som ska visa upp det till? Allihopa. Ja, men det var himla roligt. Ja. Då tycker jag att ni får ta plats på dansgolvet helt enkelt. Vad kul att alla ändå... Ja. Vi kommer igång. Då kör vi. Kul. Jag får säga en sak. Hade jag varit med i det här programmet, det här hade varit en sån sak som jag hade tyckt varit jättejobbig. Jag är lite nervös. Nej, men jag tycker att dansa är inte min grej alltså.
det här hade jag tyckt. Och du vet när man ska prestera efter ett visst sätt. Du vet så här, det finns verkligen tydligt rätt och fel här. Ja. Men det är väldigt lätt att se du mår dålig ut. Exakt. Ja. Men du har aldrig varit den som har dansat på klubben. Jo, men där finns det inget rätt och fel. Men hur dansar du då? Mycket Fortnite, va? Ja, mycket den så. Nej, jag står hellre i baren. Jag dansar, så är det ju liksom bara Men har ni tänkt på det när man är på klubb och det är otroligt dansar bara så. Ja, men det är otroligt larvigt att dansa. Ja, jag tycker alltså, det är när man ska liksom jag brukar ju stå så här. Jag får ju cruise. Alltså, det är du, ja. Fast det gör ju du mest för att du gör att du vet skoj. Vad du ska göra. Ja, men hur fan gör man då? Man dansar inte. Så här skulle inte du säga är din dans. Nej. Så. Fast det är det ju, för du gör ju så. Men det är för att du bara ska... Men man dansar väl inte på krogen? Alltså, det finns väl folk som går ut och verkligen dansar. Ja. Men det är väl liksom, man dansar väl inte? Tänkte jag säga. Det beror på vem jag har varit ut med. Den yngre Rickard, ni vet. Ja. Vi dansar mycket nu. Men Botén dansar. Ja. Han dansar. Ja, men alltså, han shufflar väl? Ja, ja. Alltså, han älskar det. Han kör. Ja. Men jag känner mig obekväm där. Ja. Jag gör det. Jag man måste släppa garden och bara köra. Om du går ut med någon som bor här hemma liksom, en vanlig lördag. Jo, men då kan vi dansa också. Men dansa, alltså, men då är det om vi är på ett ställe där det verkligen är bra. Ja, men dansa liksom. Som så här liksom. Att man sånt. Nej. Exakt så. Nej, då är det nog mer, man tror nog att man kan dansa mer än vad man kan. Och så kör man bara. Men du är bra med höfterna. Ja, men det är mycket höfter. Jag ska lära dig, jag är ju mer handen. Den här. Ja, pattarna. Två pattar. Nej, cykross. Nej, det är mopeden. Ja, pusha kåsar. Jävlar, tjocka handtag där. Ja. Så kan man ju också. Och just två... Just det. Det är så här jag gör. Så gör jag ibland då. Du och Rickard. Ja, på hiphop-klubben. Inte det här mysigt, va? Hejsan, hoppsan, faller allera. Vem hade den helst velat dansa med då? Vincent. Nej, men han är inte med. Magnus heter han, va? Ja, Borgan. Ja, jag också. Ja. Ja, men det såg jättebra ut. Ja. Nu trycker jag det. Härligt att se att ni allihopa var med där, tycker jag. Hur har det gått i övrigt i veckan då? Stoneface. Vad säger Anna, hur har det gått med uppdragen? Det har gått bra, men det var en prövning, kan jag säga. Löpastejen med kvarnen. Jag har vevat i 4 timmar, tror jag. Det var inte det lättaste. Har du smakat av pastejen? Nej, jag har inte smakat av. Ta av den här jävla också, koftan du har. Det är inte gömmelöpastejen och inte det godaste. Fruktansvärt. Så att, nu är det premiär. Okej. Hon har inte smakat det. Det är lite vågat att ställa fram en leverpastej som ingen har smakat av. Utan att låta mig vara den första som provar den. Korven då, har vi den här under. Tillsammans med överraskningen. Ingen jul utan Jansson, varsågod. Så, en liten Jansson också. Ja, den är så jävla god. Det ser ut att stämma. Och vörtbrödet, var det knivigt? Nej, jag har aldrig bakat på här innan. Har du inte det? Nej. Skämskudde. Ja, lite va? Ja. Lite. Va? Vincent, han har ju ett sånt pokerface, så det är svårt att se vad han säger. Här har vi glöggen. Men med Vincent provsmakar all julmat så fick jag ju faktiskt en liten tävling. Det är fruktansvärt att han bara står och äter och dricker. Ja. Och han står med en macka så bara säger inget om den. Där var det glöggen. Ja, exakt. Han vill bara ha allt. Ja. Julskinkan. När han gillar någonting riktigt mycket så darrar han med gaffeln precis. Han äter det och så... Darrar han med gaffeln om man gillar det. Och det gjorde han hela tiden idag. Och det är första gången som jag har en tell på honom. Överlag så tycker jag att matuppdragen är väl utförda. Men brödet här. Om du inte har bakat bröd förut. Då kan du ju fortsätta med det, kan vi säga. Är det så? Ja, det var ju riktigt trevligt. Ja, vad bra. Jag tror han skulle fortsätta inte baka bröd. Soffan här ute. Den syns ju att det har lagts ner både tid och kärlek på, kan man säga. Sen är det ju potatislandet då. Jag frågade Tim där nere om han visste vad för blad jag rök av och visade honom. Vad är det här då? Och det var ju potatis. Nej, det är det. Är det? Nej. Det är väl potatis. Och vad var det jag visade upp? Potatis. Jajamän, ja. Det var potatis.
Jag chansade faktiskt på potatisblad. Du hade fan rätt och det var skönt. Men om du kommer ihåg vad jag bad om, så var det att ni skulle rensa bort allt ogräs och kupa. Ni har gjort exakt det jag bad om. Men vad fan blivit så lurig? Han blivit så jävla lurig. Ja, helvete. Jag trodde de... Alltså han har skött det bra nu. Tim. Mm. Gjort ett riktigt hästjobb där nere. En jävla julfest han får ha nu. Ja, kom på oss. Börjar nästan gråta, fan. Nej, riktigt bra jobbat, verkligen. Fan vad skönt. Alltså, det är fruktansvärt nice att vi blir godkända. Den var nice igen. Men jag har inte sett den innan. Jag började gråta. Jag ville bara gå upp med käppen och bara, ja, fira. Då blir jag skitglad. Ja, då kanske jag ska göra lite som tomten då. Det kommer med lite julklappar helt enkelt. Tim, du får komma och hämta de här julklapparna. Det är ju så att era anhöriga har skickat dem till mig. Ja, men förutom den där julklappssäcken så inne på punschverandan så har jag fixat till en riktigt härlig belöning. Jag kopplade du. Åh, fint. Vad fan visar jag nu? Det jobbar nog rätt. Ja. God jul i juli. Ja, nu hoppas jag verkligen att de tycker att allt det här är julstöket. Fan vad kul, jag vet vad med hennes bröd kändes. Och att de får en riktigt fridefull kväll. Oj! Nice! Skämtar! Jag trodde de skulle få ha julbord med det de hade gjort. Jag trodde också det. Jävlar! Det där var ju sjukt. Vadå, tänk om du har ätit gröt nu 2 veckor och så kommer det där julbordet. Vad var det för något? Ja, det var ett bord med... Det är salamalta och godis och... Sill och köttbullar. Massa olika ostar och... Ett riktigt klassiskt. Skämt. Fan. Oj! Polkagris. Var det bäst det med? Ja. Helvete. Vad är det? Chokladbollar. Kombucha. Vad har du då? Det är revbit. Vad är det? Fy fan vad gött. Ja, men klart att det värmer. Alltså, för det första när det står liksom till pappa från ens barn liksom, så låg det en redig oxfilébit i min. Så att mina barn känner mig väl. Jag älskar ostar som luktar fis. Jag fick en ost som luktar riktigt fint. Fick du mer för? Jag fick min favorit. Polly. Åh, vad gott. Det här liksom köper min pojkvän till mig så fort jag är sur, så fort jag är glad, så fort jag är alltid. Vad fint. Varje dag. Det är det där jag har gjort humor på. Ja. Så fort jag är sur, så fort jag är glad. Ja, har du mens eller? Då har du choklad. Ja, just det. Det är verkligen det. Fantastiskt. Är du sur eller? Ta choklad. Är du glad? Ta choklad. När jag väl satte mig ner och såg vad jag hade fått. Åh, gud. Alltså det... Och sen just att det står från din Mohammed och barnen. Alltså jag har ju nu fattar jag. De har fått av. Jag trodde det var Vincent som hade... Okej, det här är från deras nära och kära. Ja, de har fått bestämma. Ja, okej. Vad Magnus hade fått köttet från barnen. Ja. Fan, jag vet du vad? Malin hade också skickat in en entrecô alltså. Ja. Jag tror att hon hade... Hon, ja. Vad tror ni era hade skickat in? Ja, Sanna hade skickat trosorna, det vet jag ju. Ja, just det. Så jag bara sitter vid bordet och luktar. Ja, nej, Sanna hade nog fan... Hade hon skickat snus? Ja, det kanske hon hade gjort, ja. Oh, ja, det hade hon men gjort. Du snälla rara, det hade jag tvingat för att göra. Ja, men alltså, det kan ju inte påverka. Nej, du kan inte påverka. Vad tror du hon hade skickat? Ja, hon hade ju inte skickat snus. Men hade hon gjort det, då hade det varit det bästa. Så vad hade du fått då? Löparskor. Ut och spring tjockis. Nej, men jag hade nog inte fått någonting. Ingenting? Nej. Vadå ingenting? Hon måste ju skicka något. Hon skickar en bild där hon ligger mycket i andra grisar. Hä? Vad fick du, Lukas? Aquaman. Ja, exakt. Aquaman. Jag frågar, vad fick du? Hon fick Polly, säger du. Ja. Nej, det verkar som att hon är på någon form av konferens. Ja, hon ligger här med Aquaman. Jag tror antingen entrecô eller turkisk peppar har nog Malin skickat. Det var kul att se. Vi ställer upp här för att se vad vi får. Okay. Det är min killes famn. Pussa på mina barn. Bara den här familjen liksom. Tänk vad lite Polly kan göra. Det kändes varmt om hjärtat. Men det var så här, jag ville bara ta mina grejer och dra hem typ. Vad stiligt.
Men nu, man blir lite hungrig va? Mm. Oj, oj. Och hon kommer att bli lack nu för att alla gråter. Nu var ju stämningen på topp. Det är den bästa belöningen vi fått. Ingen har mått så här bra sen vi kom in. Mm. Och alla bara vänner och skålade och sjöng tillsammans. Skål! Men sen blev jag påmind om att här inne finns en jag måste välja. Det är en tävling, man får inte glömma det. Fan vad härligt. Ja, mm. Oh, gud vad härligt. Det är första kämpe, eller? Nej. Mm. Ja, han är ju första kämpe. Ja, just det. Blir det väl, så han ska välja en andra. Han är utanför nu, ska vi gå ut då? Han är ju storbonde. Nu är de krökat som fan. Jag tror nog att det här är väldigt lätt beslut för Andreas. Nej, ombyta. Det är därför vi skickade honom. För att vi vill ha kvar honom såklart. Ospännande vem man väljer nu alltså. Vill jag bara säga till klarade uppdrag Jennifer, hur var den känslan? Så jävla magiskt. Ah. Jag var ju jättenervös. Men vi klarade och jag är jättestolt över allihopa. Och Anna, har det varit en smärtfri vecka för din del? Nej, tycker jag inte. Jag har varit arg första gången. Okej. Okay. Det är ett uttryck för. Men det tänker jag, det är släppt. Jag har sagt vad jag tyckte och det står jag för varenda ord. Så. Fick du ju hör? Nej, jag fick inte gehör från dem som jag riktade mot på det viset. Inte så att man tog åt sig, utan man sa själv att man inte hört mig. Och Tim, hur upplevde du situationen? Nej, men jag upplever att, som jag sa från början på frukosten, är det viktigt att prata när man känner någonting, att någonting inte stämmer. Man känner att man inte mår bra eller någonting behöver ta upp, och då är det viktigt att prata direkt. Hade du frågat mig en gång till så hade jag ju självklart hjälpt dig. Men så upplevde jag då, och då så... Men... Ja. Ska du prata klart så kan jag säga till Anna. Men låt Anna fortsätta här. Du hör själv, du går på hela tiden. Min upplevelse var att du gick ut och någon skämde, att Fredrik tittade på mig, han hörde mig och fortsatte prata. I kombination med att jag hade sett folk läggat och solat när vi stod och kämpade i köket. Mm. Men jag har släppt det här. Mm. Men ja, det låter verkligen som det. Ja, det låter ju verkligen som verkligen det. Släppt det. Ja. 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 Mig känns det som inte har släppt det just nu. Nej, för att du argumenterar på ett konstigt sätt. Jag vill bara berätta hur jag kände det. Vad det hon ville veta. Lyssna då istället. Sen kan jag släppa det. Men Anna har ju sagt att hon gått vidare efter att hon blev lack på mig och Tim. Men det har hon ju uppenbarligen inte. Utan hon fortsätter ju älta det här liksom. Men vad fan ska man göra åt saken? Alltså det är gjort liksom. Jag tror inte vi kommer så mycket längre. Här har du ju... jag vet inte själv var jag står. Men när man tar upp en konflikt på det här viset och blir så... upprörd. Arg direkt. Det kan jag bli, det vet jag själv att jag kan bli många gånger. Men fan, det är sjukt störigt ju. Det är inte charmigt. Nej. Alla andra är på bra humör liksom. Ja. Uppfattar ni att jag blir så arg direkt? Som Anna? Ja. Ja, men ni är ganska lika ni två. Nej. Va? Så att du blir så arg? Att, nej, tycker du om det? Nej, men vi har ju pratat om... ja, en grej nyss ju. Där men jag blir arg. Och det var ju mer så här, dålig mat den dagen. Och du hade en känsla som var annorlunda. Nej. Men jag tycker så som hon beter sig nu, tycker jag är oskärmigt för att hon drar ner gruppen. Alla är jättepositiva och glada. Och hon är så här, jag har gått vidare från det här. Men bla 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 bla. Ja, exakt. Jag tycker exakt. Att hon är offerkofta på henne. Jag tycker det är oskärmigt. Ja, hon börjar bli jävligt jobbig. Ja, det börjar faktiskt. Ja, man tyckte om henne i början. Men, exakt. Ja. Det vart ett missförstånd och nu är det så. Mm. Det känns bara lite roligare för varje gång hon tar upp det där och vet om att jag faktiskt hörde det hon bad om hjälp med. Men att jag glömde bort det. Lite mer flit. Okej, okay. Han säger det nu! Ja, det är så. Han är sån gris alltså. Ja, det är lite kul dock. Ja, det är kul. Jag tycker också det. Det blir lite, hade det varit till någon annan än Anna så hade jag nog blivit sur på honom. Ja. Fan, du ska hjälpa till. Ja, men det är första gången han erkänner. Ja. Han har inte sagt det innan. Nej. Och så hör man Anna stå bakom. Jag hörde det där! Ja, oh, exakt. Och jävlar. Som storbonde så har du alltså utsett Andreas till första kämpe. Och då undrar jag, det är din kompis som du tog med dig in i storbondestugan. Ja. Hur har du tänkt? Ja, det undrar jag med. Jag säger att det är det jobbigaste beslutet jag har tagit här. Ja. Andreas, du vill vara första kämpe, eller så? Alltså jag vill tävla. Jag är sugen på det och jag tyckte det var kul sist i tinget. Jag gillar att gambla och jag känner att om jag bara sitter vid sidlinjen så kommer jag inte att känna mig värdig med att vinna hela grejen. Så jag vill vinna för att känna mig värdig vinnare. Anna,
Vad tycker du om Tims beslut att sätta Andreas som första kämpe? Spännande. Jag bad för att komma upp som första kämpe, men blev inte det. Så jag säger, ta mig nu då. Så ska du få lite motstånd. Antingen så går du här med stolthet eller så åker du ut så du visslar om det. Nej, du ska ta sina slutändan i fall. Så kom igen. Vill du ha en fight så ska du få en fight. Du kommer få en fight, men inte med mig. Nej. Inte med mig, säger han. Åh! Alltså, vad är det som händer? Vad är det som händer? Jävla kärring alltså. Vad gör hon? Trött på henne. Vad händer? Men ta mig då. Ta mig då så ska du få en fight. Ja, men ta mig då. Han hade inte sagt någonting. Nej, han bara så här. Varför åker hon inte bara hem om hon inte trivs? Ta mig då. Hon mår ju inte bra nu. Nej, alltså. Men det är ju jättekul att hon reagerar så här. Ja, det här är det händer ju någonting. Det blir lite krydda. Ja, det är svinroligt. Men kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Han vill ta mig. Titta på, titta på. Oj, helvete. Vad är det som händer? Magnus, efter allt du har hört här, är du nervös? Nej, men alla är ju potentiella andra kämpar. Så är det ju naturligtvis. Vi har ju, som jag kallar för pakten. De har ju naturligtvis gått igenom var och en och en. Kan du rabbla vilka? Ja, det är ju Fredrik, Andreas, Tim och Jennifer. Och naturligtvis har de diskuterat alla namn efter namn. Så mitt namn har ju också naturligtvis varit med i rullarna liksom. Andreas, det är ett spel, vill jag att du berättar hur du har tänkt. Nej, men jag har tänkt så att jag tar en person som jag inte kommer skämmas över att förlora mot. Utan som jag vet, jag tror det är Per. Stark och kommer med en bra match. Så är det. Så vem väljer du till andra kämpe? Den jag har valt som andra kämpe är... Det är Per. Per eller Magnus? Oj, hon ser nästan gråtfärdig ut, Anna. Per, hur känns det? Nej, men vi har ju knappt pratat, jag och Andreas. Så det är ju lättast att ta ut mig som kanske har lite dåligt med energi. Och, det är ett naturligt val för honom. Är det så? Jag vet att han har dåligt med energi, men samtidigt så har han ju bränt mycket mindre än oss andra. Så... Hur menar du då? Nej, men han har ju varit nere och vilat lite mer än alla andra, så... Eventuellt så har han lagt på sig lite energi nu som man kan använda på tinget. Vad tänker du om de orden? Han tycker att du har vilat lite mer. Nej, jag tror inte de vet vad jag håller på med på dagarna. Jag tror de inte har en jävla aning, kan jag säga. Jag gör mycket mer än vad pakten tror. De tror att jag är en av dem som presterar minst här på gården. Och jag känner att det inte är rättvist. Alltså ärligt, han har mått piss sen vi kom hit. Och jag tycker inte han har bidragit lika mycket som alla andra. Och jag är bara trött på det. Du kan inte liksom vila dig igenom. Det är vecka 4 nu. Vi går in i vecka 5 nästa vecka. Du kan inte komma halvvägs och åka på räckmacka hela vägen. Alltså det han måste hem. Fysiskt har jag inte varit där den här veckan. Vecka 1, 2, 3 så var jag det. Så jobbat har du absolut gjort. Så att man kanske inte behöver stå och såga i liksom 10 timmar för att ha jobbat. Alltså det finns andra sätt att jobba på också. Vad tänker du om det? Jag tycker bara det är komiskt av Anna att hylla Per men säga att vi har dålig arbetsmoral för att vi ligger på kajen en timme. Per har inte legat på latsidan. Menar du allvar? Det var det. Okay. Han har varit fysiskt dålig och då har han gått och vilat men han har gjort väldigt mycket. Ja, okay. Det är styrkt det. Ja, för jag har sett vad han har gjort också. Du har inte sett vad vi gjort då eller? Jo, det har jag väl gjort. Sa du att vi har dålig arbetsmoral? Jag tyckte att det fanns en dålig arbetsmoral. Jag sa det att jag tycker nu blir slut med den här lekstugan, sa jag. Vilken lekstuga? Vi kan ta det. Du kan ju inte svara på en enda fråga utan att... Kan du svara på vilken lekstuga menar du? Jag tycker att det är lite tråkigt när man går ner och vilar i en timme på bryggan när vi hade uppdrag. Vi hade hela grönsakslandet att rensa, vi hade hela örtagården att rensa. Vad är det som är dålig arbetsmoral med att vila en timme på dagen? Jag förstår inte. Ska vi jobba 7 på morgonen till 10 på kvällen? Jag pratar liksom inte. Det handlar inte om det. Vad handlar om då? Jag tänker inte titta och ta det här nu. Man får liksom inte svara på frågan. Du kan ju inte svara. Hon vill ju inte svara. Oj. Nej, men hon vill ju inte svara. Hon säger bara, vi tar det sen. Det är för att hon inte har ett svar på du det. Du kan inte svara. Nej. Oj. Allt annat kan hon svara på här, men inte 100% med Andreas. Vilken bild jag låter. Men hallå, tänk om Per vinner detta. Nej, det får han inte göra. Jag har alltid gillat Per. Jag är lite osäker på den här situationen alltså. Jag vet inte var jag står, men... Jag är 100% för pakten då. Ja, men jag gillar ju ändå Per liksom, på ett sätt, men... Fast jag tycker att han har blivit mer och mer också gnällspik. Ja, exakt. De har blivit lite bittrare i eget. Och det är ju inte nice där inne. Nej. Det är kul för oss som tittar.
Men jag kan tänka mig att de andra lär störa sig. Nej, men Anna tycker jag är kul att hon är med. För hon gör ju bra tv för att hon är ju förbannad. Mm. Men Per är ju bara där. Ja, precis. Jag gillar han för att han är duktig. Han är duktig på det hantverket och det där. Skulle Per åka ut, jävlar, då kommer Anna känna bara, nu är det bara ungdomar kvar här som hon inte är klar. Men nu händer det fan grejer alltså. Det här är kul. Mm. Är pojkarna igång i andra änden? Det är inte värt ens att diskutera saker mer. Det blir patetiskt det de håller på med. Så att, återigen. Varför säger du inte det face to face då? Förlåt, de får hålla på. Hur är du som börjar? Om jag får vila när ni är trötta, då borde jag också få vila när jag är trött. Jag klarar mina uppdrag lika bra som ni har. Ni har olika uppfattningar om olika situationer. Försök bara behålla det med en respektfull ton och inga personangrepp. Okej, hörni. Det är alltså Andreas mot Per. Och du ska dra två grenar från vardera krus. Det handlar om säcken, sågen, kilen och yxan. I kunskapskruset hittar vi djur, grödor, husförhör och praktiska bestyr. Ja, nu är jag riktigt förbannad. Så nu känner jag att eftersom de kallar mig för gammal gubbe som är lat, så blir det svårt för honom att förklara för sina gymkompisar när han får spö av mig. Det kommer ju bli riktigt jävla svårt att förklara. Fysik är kilen. Den andra är sågen. Och sågen? Kunskapsnivån är det praktiska bestyr. Och grödor. Per och Andreas, ni är inte längre farmare, utan ni är kämpar. Och det betyder att ni ska studera natten i varsin kämpestuga. Så ta avsked av gänget och förbered er väl. Så ses vi imorgon. Det här är spännande. Men du, han vet ju redan att det blir praktiskt. Han sa ju att han ska förklara för sina gympolare, så han kommer vilja ta något sånt. Men han hånflinade ju lite när han sa kunskapsnivån. Mm. Men han sa ju synken att... Han vill ju sätta dit honom. Ja. Men jag tror inte han kommer lyckas. Tinget. Ja. Ta hand om er och ta hand om varandra nu. Detsamma. Respekt. Oj. Har det hänt någonting utanför som inte har med? För hon sa ju liksom inga personangrepp och nu bara respekt. Och har de klippt bort det då att jag har sagt... Ja, för nu tyckte jag inte det var kanske, något. Kanske. Mm. Vi måste ha hettat till. Det finns liksom inga chans i världen att jag inte kommer ge allt vad jag har. Och jag tror att ger jag allt åt honom så har de ingen chans. Men jag vill ha tillbaka dig, Per. Ja. Hur har du? Du kämpar som fan. Nej, jag har fan inte varit så laddad på hela här. Nej, men då är det bra. Det är ett gott tecken. Osar energi. Jag har inte varit så laddad. Han sitter och tycker att han själv har jobbat mest av alla. Typ. Killen har druckit vätskeersättning och vilat 3,5 veckor. Eller? What the fuck? Sen känner jag så här. För en timme sen var vi nere på bryggan och snackade med Mange. Då säger vi så här. Om Andreas skulle torska nu så kan du liksom komma in här. Nu sitter han helt öppet och säger pakten. Det är Andreas, Fredrik, Tim och Jennifer. Det är pakten. Pakten. Han säger det inför alla. Men det vet ju alla. Det är riktigt fult av Mange att hänga ut och så. Och liksom måla upp oss som pakten. Att han säger det framför alla. Pakten. Ja, men, det har ju alla vetat hela säsongen hittills. Men inte bara att de kallar det just pakt då. Men det är, ja, precis. Det var inte... Men alla vet ju det. Ja. Skydda Per. Han tog ställning och han valde sida. Men dags. Den största skillnaden mot tinget när jag var... Nej. Är att jag ville inte skicka... Nej, jag ser ju mer... Jag gillar honom. Och, fysiskt, liksom. Åka hem. Lycka till. Du också. Säg som att... Per är noggrannare, men det är ju inte det. Alltså, det låter jävligt kaxigt så här, men jag tror att jag tar det ganska lätt. Jag vet inte, han har gnällt om sitt knä och gnällt om sin rygg och... Om det inte är spel för gallerierna så borde han ju lägga sig rätt så rejält. Han har lite samma tonläge och hastighet som Leif GV när han pratar. I styrka är han antagligen starkare. Men i uthållighet och pannben så vet jag att jag vinner över honom. Så tar han sågen eller kilen så tror jag till 99% att jag vinner. Tar han praktiska bestyr, vilket är störst sannolikhet i och med att han har jobbat med mycket praktiska grejer. Liksom. Då beror det på vilken gren det blir. Men jag är fokuserad och... Jag hoppas att det vinner oavsett vad. Det var plugga hela natten nu. Ja, men det är ju det. Det är den praktiska bestyr. Det var ju typ att de skulle bygga ihop en hink och du vet, för över vattnet. Mm. Där kan ju hända att Per har lite fördel då. Att absolut. Det ska byggas eller monteras någonting. Det kommer bli sågen, tror jag. Om man inte tar praktiska bestyr. Han har ju vunnit. Han vann, har ju redan vunnit över Magnus med sågen. Jo, men jag tror Per vill visa att jag är starkare än vad du är. Ja, det är sant.
Ja, ja. Magnus, har du lust att hjälpa oss med kogrejerna? Bara fylla upp lite grejer. Vad menar du? Sen när vi höll på att städa i köket så kom ju Freddan. Då bad mig komma ut till ladan och hjälpa till med korna av en väldigt besynnerlig anledning. För en timme sen så satt vi ner på bryggan där. Och så satt vi och snackade om Andreas åker. Så har ju du en möjlighet att komma in i hos oss. Liksom. Mm. Och sen så när vi sitter där uppe så liksom berättar du öppet om att vi är en pakt. Ja. Och nämner alla våra namn. Ja. Hur tänker du där? Första dagen när jag kom tillbaka efter torpet så sa de pakten har flyttat ut. Ja, det var så det. Så nu är det tyst och lugnt i huset. Och det var alla som sa det, eller? Ja. Lugnt och tyst i huset, jag fucking ja. Där. Så det blev lugnt och tyst i huset då? Ja. Ja, precis. Han tänkte. Han var ju bara så här, vad menar du? Alla vet ju att ni är, eller vad? Ja. Att när torparna kommer så ska vi försöka gå ihop. Ja. Och det var därför det blev lite konstigt nu att höra att vi är en pakt mot dem. Ja. Jag gillar alla här. Det kanske är två jag inte gillar överhuvudtaget. Liksom. Men jag håller jättegod ton mot dem på alla plan. Liksom. Just nu är det ju en lite så här balans som man får se till att sköta jävligt smidigt. Jag har sålt in till dem att jag snällt står på led och väntar. Så att, det är väl bara att fortsätta köra på den banan att... jag ställer upp och jag backar och sådär så att, men vi får se vad som händer. Hade vi inte tyckt att du var en skön lirare att hänga med, då hade inte jag lagt en sekund på att försöka ens diskutera det här. Nej. Utan då hade det varit så här skitsamma. Klart jag kommer kunna vara lojal om jag vet att jag kommer framåt. Mm. Jag tror ändå att han känner att så här, men fan det var skönt att veta att fan vi gillar ju dig. Det är därför, annars hade jag inte brytt mig om att ta upp det här. Men jag känner inte så egentligen, utan det är också taktik. Magnus sa typ såhär, ja men jag förstår ju själv att om jag vill gå långt så är det ju er jag behöver spela med, typ. Så sa han. Skämtar du? Han behöver vara glad och så mot alla för att händer grejer han nu. Vill visa att han tycker om alla. Men att i vårat gäng så tycker han om alla, eller ja, förutom två, sa han typ. Men han sa inte vilka två det var. Men det lät som att han sa mitt namn, men jag är inte säker på att han sa det. Oj. Mm. Sjukt om hon hörde det. Men jag vet inte. Alltså jag har ju känt på mig ett tag att han är en liten filfisk. Ja, jag har ju sagt det till dig länge. Att han skulle kunna vara dubbelspelare. Och jag tycker om honom jättemycket. Men jag litar inte på honom i spelet. Jag gör typ inte det. Nej. Jag tror att Magnus har tagit sig lite vatten över huvudet. För det är svårt att spela pumpa vatten över huvudet. Jättesvårt. Man ska vara riktigt grym då för att klara det. Och det är hög risk och liten belöning för att göra det, tror jag. Jag vill lita på Magnus, för jag älskar att hänga med honom. Men jag vet inte. Man ska väl vara försiktig, liksom. Hemsökt. Nu är det dags. Ja, välkomna till ett nytt, mycket spännande ting. Magnus, vad tänker du om vad som komma skall? Nej, det ska bli jävligt spännande att se både Per och Andreas i den här fighten, alltså. Det är ju Per som är andra kämpe som ska välja vilken gren som ska utkämpas. Cornelia, hur tror du att han tänker där? Jag tror väl att det blir praktiska bestyr. Mm. Eller så tror jag kilen. Men man vet inte med Per. Kanske blir grödor. Fredrik, vad tror du? Jag måste säga sågen bara för det, så har vi tagit med alla här nu. Ja, men känns det ovisst? Nej, men helt ärligt så tror jag att det blir praktiska bestyr. Det tror jag med. Lite varm i kläderna sen han vann i just den typen av kamp. Jag tror också. Han är ju händig liksom. Nej, jag tror det blir sågen. Spännande. Ja, han sa ju för sig att han vill bli av med lite aggression. Att vi tar in kämparna. Välkomna in. Han vill visa en poäng nu. Alltså jag hoppas det blir sågen, det hade varit roligt. Alltså. Jag hoppas sågen och jag hoppas att Andreas vinner. Men han sa ju, jag ska visa hans gympolare att... Ja, exakt. Mm. Hoppas det är så att han håller sig till det. Mm. Sen så hade det varit taktiskt av han att ta praktiska bestyr. Mm. Bygga en liten fågelholk eller någonting, du vet. Mm. När vi går upp mot tinget så känner jag hur jag liksom börjar bara bli mer och mer förbannad och mer laddad och självsäker på mig själv. Jag är jättefokuserad. Jag hade lite slipat den här honom
Men sen när han hyllar sig själv och tycker att han har jobbat bäst på gården och Anna också, då vill jag bara skicka hem honom. Andreas och Per, det är andra gången som ni båda står här på tinggolvet. Säger det någonting om huruvida de andra ser er som hot eller icke, Per? Vad tänker du? Nej, jag tror inte de ser mig som ett hot. Jag tror de bara inte gillar mig. Tänker du så? Ja, kanske. Varför då? Jag vet inte. Jag har varit här 50% av gångerna. Så att, och det är samma sak med dig. Så att, Vad tänker du, Andreas? Ja, men jag tror de ser mig som ett hot, men jag bad ju Tim välja mig. Men jag valde absolut inte Per för att jag inte gillar honom. Det stämmer inte. Men ser du honom som ett hot? Ja, ja. 100%. Per, igår så... Bra svar alltså. Du sågen, kilen, grödor och praktiska bestyr. Och nu undrar jag såklart vilken kamp du har valt. Fast egentligen, egentligen lite falskt ju. Ja, exakt. Han gillar ju inte honom. Nej, men fast... det är ju bra svarat inför allihopa och det låter bra. Men egentligen skulle jag ju sagt bara, nej, vi har inte klickat. Nej. Fast han valde ju honom för att han ville ha en match. Ja, exakt. Alltså, om man ska få det lätt för sig så är ju Per den sämsta att välja. Precis, så det stämmer ju. Men på något sätt så, de snackar ju ner honom hela tiden. Faktiskt, ja. Nej, det känns som att jag behöver få ut lite frustration den här gången och jag väljer kilen. Andreas? Vad tänker du om att möta Per i Kilen? Vad är Kilen för något då? Han vill utklassa mig, tror jag. Vad fan kan det vara? Det är sågen eller Kilen? Ja, det är definitivt så. Oj. Per och Andreas, gör er redo för kamp. Vad kul! En kil, det är ju liksom något man kilar fast emellan. Kilen går till så här. Ni ska med hjälp av en slägga, en hammare och 5 kilar klyva valfri stock i 2 delar. Klyvningen måste gå igenom den rödmarkerade cirkeln i någon form på minst 1 kortsida för att det ska vara godkänt. Ni kommer ha 3 stockar vardera på er att lyckas med en godkänd klyvning. Det är lite teknik där också. Och greppat ringen har vunnit. Men vad tänker ni då? Man klyver ju inte en stock så med en kil. Utan du klyver den ju så. Mm, exakt. Med trädet. Liksom. Längs med, ja. Så det är väl det som är smidigt, att man lägger in... Eller? Ja. Klara? Det hade inte jag sett innan. Nej, inte jag. Färdiga? Oj, alltså, kolla nu. Halvete! Kör! Nej, du vet, Perra har detta. Teknik. Jag tog och satt upp den på ställningen. Och jag hade ju en plan att jag skulle ta hammaren. Ja, mitten. In 3 stycken, en i mitten och en på varje kant. Och sen slå in dem med släggen. Men alltså, det var så jävla svårt att få in de här kilarna. Mm. Perra vinner, vet du. Ja. När jag får första träffen på den kilen så hoppar den lite snett. Så att jag tar en ny kil och så börjar jag i andra änden istället. Och jag får puls. Och slår i den med några slag. När jag har fått i den kilen så spricker ju stocken upp. Men det är ju fortfarande stock som är, liksom sitter ihop. Ooh. Bra, Per! Kom igen, Per! Kolla här, vet du. Åker han hem nu? Mm. Andreas åker nu. Andreas åker. Nej, Andreas åker nu. Ja, kolla du. Jag ska köra hem. Han har rutin, vet du. Han har rutin. Ja. Oh. Han är fast snart färdig ju. Ja. Åh, herregud. Han är lugn, Per, ser du det? Liksom händer stora som en björn. Och jag vet hur mycket energi och ilska han kom in med. Han har ju typ... Ja. Åh! Herrejävlar! Nej, det tyckte jag var tråkigt faktiskt. Ja. Men lite oj, gött. Jävlar. Per, vad jag ska visa dem. Vad ser du också? Jag lyssnade aldrig på Andreas. Jag lyssnade aldrig på Andreas. Åh, han är förbannad. Jag har fullt fokus på stocken och den skulle bara isär. Yeah! Kolla. Han är förbannad. Oj! Han, nej, du vet. Han förnedrar honom. Jävlar! I början sa jag det. Jag ska krossa honom. Man jävlar, körde fan hem honom. Jag gillar det här på något sätt. Jävlar. Ah, alltså, man såg på Per att han bara, nu ska du få åka. Det är jävel. Ah, fast jag ville ha kvar Andreas. Ja, exakt. Han är rolig i programmet. Men jävla vilket sätt att ha så här. Man har gett mycket energi, Andreas, tycker jag. Ja, ja, det har han. Och stalker ju honom nu. Ja, men det gillar jag på något sätt. Vad kommer han säga nu? Vad händer nu? Ja. Oj, oj, oj. Oj, oj. Tyvärr, Andreas, så tar det slut för dig här. Yes. Oj. Per, grattis! Ja, tack. Hur är känslan? Det känns bra. Alltså, vilken teknik! Ja, frustration.
på alla sätt och vis. Nej, känslan. Kan visa stocken. Det blev ju nästan en tår. Och jag kände mig jävligt nöjd. Det var många på läktaren som hejade på mig och det kändes jättebra. Jävlar. Andreas, tyvärr så tar det slut för dig här. Yes. Vad känner du? Det känns helt okej. Okay. Gör det? Ja. Det är ju du själv som har bett om att få stå här idag. Är det någonting som du ångrar nu? Nej, absolut inte. Nu förlorar jag och så det var menat. Hade jag vunnit så var det menat. Så... Men jag unnar Pär, så han visste ju att han är här för att vinna. Mm. Ni kan komma ner och så får ni gratulera här och ta avsked av... Jävlar! Det är jättemånga som kommer sakna Andreas. Lycka till med allt. Tack. Men jag är inte en av dem. Hejdå. Vi ses. Du är jätteduktig. Du är med. Lycka till nu. Ta hand om dig, okej? Det var som fan. Oj. Ja, den nu är ja, men det är fint. Jag går bort där. Lite snabbare. Ingen behöver se något. Att lämna farmen idag är jättetråkigt. Det är som att jag lämnar min familj på riktigt. Alltså Jennifer, Tim och Fredde, de har kommit mig så nära man bara kan. Andreas, det är mycket känslor. Yes. Och det är väldigt mycket känslor hos dina kompisar som du måste lämna här. Du står med dem, Magnus. Jag älskar er. Och jag hoppas... Lycka till, va? Då ska ni få göra Per sällskap och gå tillbaka till gården. Nej, jag tycker inte om det andra laget. Jag hejar på dem. Helvete vad Per körde alltså. Ja, han krossade honom. Lugnt och fint var matad in. Andreas, du har en sista men väldigt viktig uppgift kvar. Och det är att utse nästa veckas storbonde. Tänk igenom det väldigt noggrant. Sätt Per där nu. Har det så himla bra. Tack. Så fan bevisa att han, alltså det är helt rätt tycker jag. Eller sätter han Jennifer där kanske? Nej. Det står ju någon där. Det står någon där. Är det Maxine? Det är Maxine. Är det Maxine? Ja, det är Maxine. Från torpet. Där. Ser ju livsfarlig ut. Ja. Vilket gäng. Jag tänkte säga välkommen hem. Det är jag som är här. Rock on. Hur läget? Bra. Det är bra. Att kliva in på farmen känns sjukt bra. Jag är supernöjd över min insats innan och jag ska väl bara mata på här också. Var det liksom error i amulettsystemet så att du var tvungen att komma hit när du hade för många? Eller? Ja. Det var typ så. Var det så? Ja. Är det så? Va? Ja. Vi fick ett brev, vi körde en tävling. Det var två brev. Och så innan tävlingen säger de att den som har flest amuletter läser det här brevet. Så jag läser det här brevet och så står det: du har gjort bäst i alla kamper, nu är det dags för dig att åka in till farmen. Så stod det typ farmen kallar. Så nu är jag här. Hon har alltså varit med i tidigare säsong då. Hon har ju pondus. Det här kan hetta till. Fan, jag var som trädfällare. Stod du det? Ja. Jävla grej. Ja. Välkommen. Tack snälla. Välkommen. Kul. Men hann du plocka en till innan? Så du var inne uppe på 9 eller? Eller var du uppe på 10 då? 10 naturligtvis. Hemligt. Hemligt. Såklart är det inte så roligt att torpare kommer hit. De är ju gamla farmare, extremt starka. Men vi visste att det skulle hända. Jag skulle hälsa från Dessan. Hon stortrivs inte. Nej, jag fattar det. Nej. Nej. Nej, jag trodde inte det. Nej, alltså hon klampar in på torpet och tror att det är farmen. Och det var inte bra alls. Hon är ju sjukt läskig. Har en del att säga till om, mycket pondus, vilket jag gillar. Men ja, hon kommer bli ett stort hot. Så tävlingsmässigt är det ju inte alls bra att hon är här. Jag har med mig en kaka. Som jag redan har smakat. Men det räcker till alla, den är ganska stor. Så att den står. Jag är fett taggad av att Max... Det är ju hennes livmoder hon har med, eller hur? Mm, det är det. Ja. Man får visa. Måste det. Hon har smakat. Och alla måste äta den. Ja. Fan. Jag tycker att hon kommer in med jättehärlig energi, vilket ändå nice för det smittar av sig. Så det är bara att säga till vad jag ska göra, jag hugger in. Magnus har ju redan sagt till mig att jag kommer nog klicka med Maxine. Och jag tror nog också det. hur har ni det?
Jättebra. Ni har det bra, ni har det nice. Här bor vi. Mm. Ja, vi det jag kommer göra den här gången i Farmen är nog att försöka spela ganska mycket och vinna. Det är mitt mål. Jag hade inte det som mål förra gången när jag var med. Men nu är jag ju faktiskt här för att taktika ganska mycket och spela ut varenda kotta härifrån. Vem har du? Andreas. Så nu är de ju bara tre kvar i den gruppen. Hade det? Maxine kom in i ett ganska speciellt läge. Pakten, då, som de nu kallas, har ju blivit försvagad. Så nu är de tre och de gillar ju att vara fyra. Inte lust att vara tre just nu. Så att jag tror att de kommer försöka rekrytera henne friskt. Och få henne att välja dem. Det tror jag hon kommer. Hon känns som att de klickar mer med yngre än Anna och dem. Sätt dig här på ljugarbänken. Jag står gärna. Jag älskar den ljugarbänken. Jag var tvungen att gå och prata med kossan, den är så jävla arg. Man kan inte vara inne. Men kossan kom med en bra idé faktiskt. Du skulle mjölka med Andreas ikväll. Mm. Så de sa, ta in den nya tjejen då. Så kan du hocka upp med henne lite. Det är hur bra som helst. Eller hur? Det är hur bra som helst. Eller vill du det? Vill du mjölka? Ja. Ja, men det är ju ja, exakt. Då får du ett bra första snack. Och jag blir inte visa på. Men varför skrattar du? Titta på oss. Ja, för jag tänkte också att de andra de är för mycket nu. Så därför jag backar också. Ja, och jag är inte på humör och trevlig. Det där är bästa möjliga nu. Det är världens bästa start. Plus att jag slipper. Så det är... det är bara det ni tänker på. Jag tror Maxine... Han är så öppen med att han har tänkt att göra någonting. Skönt att hon slipper göra så mycket. Hon försöker ju lyssna precis på vad alla har att säga. Men om jag har förstått rätt hur de känner varandra lite redan ju. Så kommer ju inte hon gå på något skitsnack. Mm. Så att nu vill jag se hur mycket folk smörar. Ja. De tre har vi smörat järnet. De där tre? Ja. Vad hörde du om studion? Att de skulle ta in mig där? Ja. Jag nej. Bara, ah, men då vi ser till att få in henne fort som möjligt nu till oss. Så vi blir liksom... Nej. Det här är jätteroligt. Ja, för Tim kommer ju bli vald till storleken nu. Du skämtar. Jo, så är det. För Andreas åkte ju. Och de är ju bästisar. Okej. Okay. Ja, man kan köra samma igen. Mm. Ja, men det blir kul. Ja. Väldigt spännande. Det var här... Mitt intryck av de här farmarna som är här är sjukt bra. Men det är ju för att alla smörar. Alltså, jag ser det här. Jag förstår. Ni smörar äschlet av er. Folk vill vara nära mig hela tiden. Och bolla lite om olika saker. Jag fattar ju. Alltså, det här är ett spel. Just det, Jennifer. Du är ju ensam nu på mjölkningen. Jag tänkte, Maxine, vill du visa vad du går för direkt? Du, jag har inte mjölkat en kossa på 5 år, men Jennifer, jag kan nog försöka. Ja, känns det okej, eller? Ja, det är lugnt. Alltså, min tanke kring Maxine så är väl mer typ, det hade varit skönt att ha en tjejkompis. Men jag kommer liksom låta henne känna av om hon klickar med mig eller klickar med någon annan bättre, men då får det vara så. Vi får se om jag kan det här. Jo, kossa är du. Jag har ju snitsen i. Jag har ju klarat mig hittills bara med mina grabbar. Jag behöver inte henne. Men det hade varit en tillgång, 100%. Alltså, jag känner väl att jag har gjort min grej på torpet liksom. Jag var klar. Så det känns skönt. Och helst med mer... Med mer folk. Varför svingar hon bara den här jävla svansen mot mig? Ja, men jag tycker det är fett nice att du är här. Ja, men det är bra. Alltså, lite mer skönt folk. Ja, men det är viktigt. Behöver. Men är du här, alltså ärligt nu. Mm. Är du här för att spela eller är du här för något annat? Jag är faktiskt här för att spela. Ja, bra. Då vet jag det. Yes. Kul. Spännande. Spännande. Ja, fint spela. Det är kul. Vad tänker hon annars? Eller vadå? Nej, mjölka bara. Ja, exakt. Det är med alla väl för spela. Men jag tror att hon fjäskar sönder sitt liv mot mig just nu. Tyvärr så har ju vi varit det gänget som inte kan lägga oss tidigt. Och vi sitter och skrattar liksom till sent. Mm. Smörar ganska mycket och det var därför Tim satte henne på mjölkning med mig. För de ville mjölka ur mig lite. Och jag ser fram emot roliga kvällar, helt ärligt. Ja, men det blir kul. Mm. Det är bara att se ta en dag i taget, liksom. Ja. Men de kommer inte få ut så mycket av mig. Antingen kommer jag ljuga eller så kommer jag bara spela med. Jag vill bara tacka för en fin vecka. Ni var snälla mot mig. Tack. Det har varit en bra stund. Tack, så snällt. Sen efter frukosten här så tänkte jag, de som vill får vi göra en liten kort meditation. Är det du som ska lära dem? Jag håller i den, ja. Kan du det? Jag mediterar varje dag. Gör du? Annars, ja. Va? Ja. Men jag ser under Tim som en mediterare. Så vi bara sitter tysta i några minuter och sen när jag säger öppna ögon så är det alldeles klart. Och vi kommer vara som nya människor.
Ny energi. Ska jag visa först? Då får ni lyssna bara. Vi andas in genom näsan så här. Jo, men. Jag fyller lungorna. Och sen blåser ni ut genom munnen. Och kan palla sig för skratt då, eller? Grejerna jag kör med och inte varit det populäraste hos alla. Men jag blir chockad. Alla var med, och även Anna. Så jättekul. Jag tror de uppskattar det faktiskt. Man kan känna efter hur det känns och ha fötterna på golvet. Hur tårna känns mot skorna eller golvet. Det var bara jag som inte tog det på allvar. Och jag försökte säga, jag bara, nej, kolla inte på dem, för att om jag kollar på dem så kommer jag skratta. Men hon maxar inte där. Ja, men säger till mig själv, kolla inte, så kollar jag. Och så kollar jag på alla bara satt så här jättefint och jag var så nära på att dö av skratt och bara stör allihopa. Men jag faktiskt skötte mig exemplariskt enligt mig. Öppna ögonen och ta händerna mot ansiktet. Nu kör vi en ny dag. Ja, tack. Då kan ni vara. Nej, hon är inte med. Är det jag som är snurrig nu, eller? Ja, hon är... Maxine? Ja. Trädfällaren. Mm. Hon var inte med nu på frukosten. Nej. Hon är ute och fäller träd. Jag vill inte att Jennifer ska bli storbonde. Jag har svårt nu för tiden att... hålla upp ett pokerface för henne. Jag kan inte det, jag tycker inte om henne och jag tänker inte lägga energi på att ens försöka liksom. Ny vecka och ett nytillskott här på gården i form av Maxine. Hur var det att möta henne på trappan, Anna? Jag får lite konkurrens nu. Alltså... Har du inte haft någon konkurrens innan? Jag har inte känt det. Helt ärligt, jag har inte känt det. Jag vill stå i förnamn med henne. Ja. Ah, mm. Yeah. Och så måste jag ju passa på att säga grattis till Per. Hur är känslan idag efter vinsten igår på tinget? Nej, men jag har ju flera gåsar att plocka här. Så att pakten ska bort och jag tar gärna bort dem personligen. Är det så? Nej, men det är rätt så genomskinligt vad de håller på med. De håller ju på att försöka skapa någon spricka. Och sen håller de på att smöra för Maxine att de ska komma in över till dem. Och det är ju så jävla genomskinligt hela deras strategi. Så jag tycker det är larvigt och fånigt. Smöra för någon har jag aldrig gjort. Kommer aldrig smöra för Maxine heller. Hon vet mycket väl vad jag tycker och tänker. Säg något, Maxine. Mm. That's it. Nej, hon vill inte lägga sig. Maxine, du är ju här på farmen tack vare att du var den av torparna som hade flest amuletter för stunden. Mm. Men när man kommer in hit med amuletter så ger det också vissa fördelar. Mm. Och fördelarna lyder. Har man en amulett med sig så är man fredad från att bli första kämpe den första veckan. Har man två amuletter med sig så är man fredad från att bli andra kämpe. Hon har ju typ tio. Blir hon storbonde då kanske? Har man tre amuletter med sig, nej, så får man också ta med sig en gåva. Har man fyra amuletter med sig så får man också behålla en amulett. Och har man fem amuletter eller fler med sig så får man dela ut en amulett till valfri farmare. Aha. Mm-hmm. Maxine, vill du avslöja hur många amuletter du kommer in med? Jag kommer in med 8 amuletter. Hon kommer ge till Magnus, va? Göteborg. Mm. Och det betyder, Maxine, att du får behålla en amulett och du får också dela ut en amulett. Och det vill jag att du gör på den dagen som första kämpen utses. Mm. Alltså jag, Maxine och Cornelia på torpet, vi snackade ganska mycket om vad som kan hända när de kommer in på färden. Sjukt vad han har förändrats alltså. Han var ju världens starkaste man ett tag. Magnus Samuelsson, ja. Ja, just det. Ja. Alltså han är verkligen... Nu är han yrkeslärare och, ja, och sydvästa. Ja, mm. Mm. Ja, jävlar, han ser helt annorlunda ut. Det går snabbt. Det går fort, ja. Om det, så inte bulkat. Det också, nej, om att hon skulle dela med sig av den här amuletten. Så att vill hon att jag ska hjälpa henne och vi ska jobba ihop så får hon nog visa framfötterna med amuletten också. Ronja, hur går tankarna när du hör att hon knep 8 amuletter och ja, får de här fördelarna? Ja, det är sjukt bra jobbat. Men jag förstår inte riktigt, får hon behålla alla 8? Eller för, jag, va? Nej. En. Nej, du får behålla en. Så de 8 som du hade med dig, de är liksom förbrända. Ja, ja, okej. Okay. Nej. Jättebra kämpa. Andreas fick ju en sista uppgift och det var att utse den här veckans storbonde. Ja, men jag har 8 då och är ju redan i final, va?
en amulett, då är man väl safe en vecka, va? Mm. Mm. Men det måste man få fråga. Finns inga dumma frågor. Bara dumma kläder! Hej min kära Farmen-familj. Nu var det dags för mig att lämna er och jag gör det med en tår i ögat. Så mycket skratt, gråt, jobbande och gnällande. Det har varit en fantastisk upplevelse och jag kommer att sakna er. Jennifer, vår J-Lo, vilken fantastisk vän och människa du är. Dina barn kommer vara så stolta över dig. Ta hand om mina boys, för nu är det din tur att få sova i storbondesängen. Ah. Jag älskar er och förväntar mig att se er i finalen. Glöm inte, det är inte bara vid bryggan, det finns hala ormar. Stay fräck und freischisch. Med vänlig hälsning, Daddy. Tänk på att det är riktigt sjuk tysk fras där. Och hon fattar att hon läser upp det. Ja. Jag tror Andreas valde mig dels för att grabbarna redan hade varit stormående. Men sen också för att visa vad jag också kan gå för. Det här blir spännande. Stormående så kommer det ju ett visst ansvar med också. Du ska utse en första kämpe och även två stycken torpkämpar som ska göra upp om en amulett. Men båda kommer att bege sig till torpet. Mm-hmm. I en vecka. Mm. Wow. Lycka till med storbondeskapet, Jennifer. Och lycka till med arbetet här på gården. Ta hand om varandra. Så ses vi. Mm. Ha det bra. Hej. Hej. Jag tycker det är så kul. Alltså så hälften bara gick förbi mig. Jag sa inte ens grattis. Men att Cornelia kom och sa grattis, det var ändå stort av henne. Och det sa jag till henne också. Fett stort av henne. Vi har snackat lite praktik. Okay. Jag tror att det bästa är, tyvärr, eller inte tyvärr heller, men du tar in Maxim hit. Du verkar gilla henne, eller? Vem ska men jag har ändå henne på avstånd. Ja, alltså, jag är lite inte på henne. Jag alltså, tänkte på det faktiskt. Ja, det går jättebra. Cornelia. Korre eller Maxim, tycker jag. Cornelia börjar umgås med oss mer och mer och jag får en bra känsla att hon kanske vill spela med oss i framtiden när vi har fått ut Ronja. Och Maxim är ju en ny tjej, jag har ingen koll på henne, men hon verkar stark och vill ju spela spelet och hon kommer köra över alla. Jag hade inte tagit in henne om jag Maxim, nej inte jag heller. Men ja, hon är klurig Maxim. Hon skiter fullständigt i. Jag lite mer på Cornelia. Alltså, det är också bra. Testa Cornelia, för att är det så att hon väljer att bara, men jag kan komma in hit. Då kommer ju Ronja direkt känna bara, fan är det här? Ja, jävlar. Trygghet. Och då kommer hon känna... Jag har slippat att du väljer Cornelia. Ja. Nej, men jag ska fråga Cornelia. Antingen hon säger ja eller nej. Ja, precis. Jag vill se Cornelia och... Ronja kommer ju bara storböla om... Nej, men vänta lite här. De pratar om vem som ska bo i storboendestugan. Med henne. Ja, men det blir en pakt liksom. Mm. Det blir jaha, en... så nu kommer det inte vara alla de som var där, utan nu är det bara två. Nej, de andra kommer säkert också vara där. Men då, hon får ju välja att ta in någon. Och då kommer hon säkert fråga Cornelia, är du sugen på att komma in och sova gott? Ja, just det. Maxine in i vårt gäng. Skulle jag nog vilja. Så det är väl lite planen. Jag är lite taggad av att Vincent kommer idag. Men jag hoppas på att det är mycket bakuppdrag. Och kanske lite pysseluppdrag nästa. Tror ni hon fixar det här? Vilka? Ja, det tror jag. Måla, fan vet jag. Något mer så här kreativt. Så det blir kul att höra hur tufft Vincent vill göra det för mig. Var det bara Fredrik som har misslyckat? Hej på det. Alltså, det är Jennifer som är storbonde. Jajamän. Ja, men känner du dig redo då och nej. Få ditt uppdrag? Det gör du inte riktigt. Men det måste göras. Ja, precis. Då går vi och kollar på första uppdraget. Kör vi. Jag vill ha lätta uppdrag den här veckan. Jag vill att storbonden ska få någonting att bita i. Någonting som hon inte kan, som gruppen inte kan. Jag ska inte vara lika hjälpsam som jag var förra veckan. Det är ju mitt mål den här veckan, att jag ska verkligen visa hur en lat 57-åring kan vara. Han har hakat upp sig. Nej, jag tycker det är så töntigt. Oj. Alltså.
Jag tycker det där är så töntigt. Så kommer du ihåg de andra? Ja. När de andra var stora sa jag ska köra på liksom. Ja, så vände det till det bättre liksom. Ja. Nu, ja. Den här vinsten och det som hände har ju bara gjort att han har blivit ännu surare. Ja, jag tycker inte om det här. Jag tycker ändå Andreas gjorde det ändå jävligt bra liksom. Fan, respekt, och bara, helvete, han visade. Ja, exakt. De äldre, de börjar bli riktiga surpuppor. Det är alltså tråkiga människor alltså. De äldre är typ de som känns lite barnsliga nu. Ja, men det är också jävligt underhållande att kolla på. Ja, det är ju det. Långsiktiga. Det är inte så jättemycket kvar åt dem att äta här inne. Nej. Ni ska få göra en utbyteshage till dem helt enkelt. Här finns ju lite mer att käka åt dem. På den här sidan så är det ju fårnät. Mm. Och jag vill inte ha dem in till fårnätet ifall de fastnar i det eller så. Mm. Så att jag vill ha en gång emellan fårnätet och ett nytt staket. Det här staketet, ja, det får ni försöka att räta upp lite istället. Så att man får en grind här. Mm. Så att man kan stänga in dem här uppe om det behövs så. Okej. Okay. Mm. Alltså att gå runt med Vincent, det var en upplevelse. Men jag har sån jävla respekt för den där mannen. Alltså, han är ju så svår att läsa och jag var så nervös. Men vart ska staketet sluta? Det staketet slutar. Men det här ner? Ja. Va? Ja. Vincent. Vad är problemet? Nej, men vi är ju få människor nu. Två åker ju till torpet. Det här är snart gjort. Till träden. Där. Ja, ner till den där. Där hagen tar slut. Nu skojar de med mig. Nej, nej. Oj, oj, oj. Ni har bara, fuck. Jag bara, nej. Här nere är det ju väldigt fint tycker jag. Här skulle man ju vilja hänga lite. Mm-hmm. Och då tänker jag att ni ska få göra en grill här nere. Oh, okej. Okay. Och så vill man ju ha något att sitta på förstås. Så då vill jag ha bänkar här. Ja, men som i ett litet U så här. Så att man kan sitta här och njuta av den vackra utsikten och grilla något härligt. Ni kommer få använda sten som rensades ur potatislandet förra året. De som ligger där? Ja. Okej. Okay. Den största utmaningen den här veckan vad det gäller uppdragen, det skulle jag säga, det är nog att fixa den här grillen. Det ska bäras mycket sten dit och det ska muras. Ja, och så har det ju varit jul. Ja. Och julen var ju ända fram till påska. Mm. Mm. Men det är ju inte sant. Nej. För däremellan kommer... nu glömde jag bara. För däremellan kommer fastan. Så vi ska fasta? Ja, nej. Inför fastan så äter man ju fastlagsbullar. Oh. Vet du vad det är? Nej. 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 Ett annat namn. Semla. Du skojar. Åh, vad gott. Alltså, tänkte jag typ så här, det är 100 år sedan i tiden. Vincent är tillsammans med henne ungefär. Jag tänkte vi ska göra sämla. Du skojar, jag orkar det inte. Och så bara, kan inte du hjälpa mig bygga staket nu? Du skojar, ska det vara dit där? Ska jag ta den hela vägen dit? Tänk att de lever i samma tidsepok. Åh, gott, okej, fortsätt. Jag vill att ni ska baka 20 semlor. Det löser vi. Efter fastan så kommer ju påsken. Så vi kör lite äggtema också tänkte jag. Mm-hmm. Ni ska få göra en äggkorg i luffarslöjd. Luffarslöjd? Luffarslöjd, ja. Nej. Det var sånt som luffarna ägnade sig åt när de gick mellan gårdarna för. Då hade de ståltrå. Och så virade de ihop det till vispar och till allt möjligt sådär. Ah, okej. Okay. Så ni ska göra en liten äggkorg. Äggkorg? Mm. I luffarslöjd. Och sen den här leran då. Mm. Ni ska få modellera med leran och göra 10 stycken äggkoppar. Mm. Det behöver inte vara 10 likadana utan... Nej, lite olika. Fan, de har göra. Ja, skojar. Och sen så vill jag att ni gör ett äggställ också. Va? Nej, men vad gör de? De har i köket och ställa ägg i. Och det är i princip en planka med hål i där man kan ställa i ägg. Mm. Så det är inga konstigheter, va? Nej. Nej. Och sen har jag ju tänkt på att jag har ju ingenstans att hänga upp tvätten. Nej, det har vi inte. Nej. Så ni ska få göra en tvättställning. Det här kräver jag att det är lite snickarglädje på också. Okej. Okay. Så att ni har med en liten figursåg där så ni kan såga ut och göra som snickarglädjen på verandan eller något sånt. Mm. Men det här kommer aldrig gå. Staketet kommer ju ta hela veckan. Nej, men Per har sagt att han tänker chilla också. Det är det. Det tänker jag direkt. Det kommer aldrig gå. Nej, det kommer aldrig gå. Mm.
Nej. Hon blir nog den andra som inte klarar. Ja, ja. Ja, 100% alltså. Jag tror med splittringen och allt. Ja, och, nej, vet fan. Sen Maxine, hon kanske är en jävel på att jobba. Mm. Ja. Mm. Snickarglädje, vet du vad det är? Nej, fast om du sa verandan så fattade jag liksom de här hjärtorna och grejer. Ja, men precis. Och lite så här, ja, exakt. Ja. Jag tror nog att den största utmaningen av alla uppdrag är nog tvättställningen. Det ska vara sådana krimskrams på också. Hej då. Hej då. Den är väldigt pillig liksom. Resten är ju bara... Ja, vad gör det är dämpning. Mm. Min magkänsla säger att vi kommer klara uppdragen. Staket har vi gjort flera gånger. Vi har flera kunniga inom olika och vi hjälps åt och slår ihop våra kloka huvuden. Så nej, jag är nog inte orolig. Hon har redan börjat rita. Nej. Där är du. Kan vi gå ut och snacka? Oj, nu kommer frågan. De har ju verkligen hatat varann först. Hur känner du kring att sova i bondestugan med mig? Och varifrån, Ronja? Men vadå, alla ska sova där inne, eller? Ja. Som vanligt? Ja. Ja, ah, okej. Okay. Hur skulle det kännas? För då sover du i sängen med mig, såklart. Hon är inte sugen. Ja. Nej, jag tror inte det. Nej. Jag känner att hon skulle bli lite ledsen om jag flyttade ut dit. Okej. Okay. Ja. Så för hennes skull så gör jag inte det. Nej. Mm. Okay. Även om jag uppskattar att du frågar mig. Jättemysigt. Okay. Nej, jag ville kolla med dig först. Det är ju rimligt. Gud, vad gullig du är. Ja. Tack så mycket för att jag är. Men jag tror hon skulle bli jätteledsen om jag flyttade ut. Mm. Moget. Ja, så jag hade gärna tagit med henne också, men det är lite där, tror jag. Okej. Okay. Mm. Ja. Men okej, okay. Men då har jag i alla fall frågat dig. Ja, gulligt. Ja. Tack så mycket. Oj. Jennifer, vad är det som händer? Jag flyttade med henne i storboendestugan. Jag blev superchockad för det. Jag vet inte riktigt vad som har hänt. För några veckor sedan så var vi väl ärkefiender. Och nu helt plötsligt så ska jag flytta in i storboendestugan. Ja, så de pratar andra. Jag är säkra liksom på att du är med dem. Jag fattar inte varför de tror att jag är med dem. För jag har aldrig liksom någonsin uttryckt. Men de tror ju säkert att de kan få över mig på deras sida nu. Men det kan de inte. Du är ju liksom mitt allt här inne. Detsamma. Och att de då liksom försöker... Ta mig. Sära på det. Och få mig att känna mig osäker. Det tycker jag liksom inte är skönt. Nej. Jag vill att Jennifer åkte helst igår. Hon har ingenting här att göra. Hon sabbar stämningen. Hon uppfattar inte det själv att hon gör det. Alla hade haft mycket roligare... Jennifer. För att hon är fett taskig och hon bidrar med jättetaskig energi. Och det är inte kul. Är det så fortfarande? Nu får det låta som att jag tvingades till att bli vän med dig. För att vi två blev över från början. Så slipper du vara med dem. Jag skulle egentligen trivas bättre med henne. Att hon och jag har så mycket gemensamt. Ja. Ta nu. Det börjar jag. Vill du komma över och slippa Ronja lite? Bli vän med folk. För att vi blir över. Mm. Jag väljer dem som jag vill vara vän med. Ja. Jag är superlojal mot min sida. Jag vet inte vad folk har fått det ifrån, att jag inte skulle vara det. Jag gillar att hänga med alla här. Pakten börjar prata lite taktik med mig ibland. Och jag gillar inte det. Vi kan hänga, men jag är inte på er sida. Jag frågade Pernilla först, för att splittra då. Ja, det förstod jag. Ja. Ja, det förstod jag. Men hon sa nej för att Ronja kommer bli ledsen. Mm. Och det fattade jag också. Mm. Min första tanke var att jag ville ha dig. Mm. Men återigen, jag har ju en plan på att splittra dem också. Mm. Men om du vill så kommer jag fråga dig. Men jag vill inte... Nej, men så här, kolla. Alltså, vi kan ju bolla lite. Mm. Jag håller på att skapa lite där. Alltså, vill veta hur de tänker och så vidare. Ja, men såklart. Det är viktigt för mig också liksom, att bonda där. Ja. Jennifer är ju inte supersmart. Som säger att hon redan har frågat Cornelia om hon vill sova i storboendestugan. Hon säger nej och sen kommer hon att fråga mig. Jag står inte i kö. Jag är inte något jävla andrahandsval. Sanningen är ju att den här lilla trion ska ut. En efter den ska jag så. En, två, tre, hej. De ska inte vara kvar. De ska ut. Vad sa du? Alltså säger... Oj, ja... Men blir det inte lite för mycket med henne? Jag tror vi kommer känna om några avsnitt bara. Att Maxine är för mycket. Eller så här... Jag vet inte. Det är kul också att hon... Ja, det är ju härligt liksom. Men du vet så här att hon har varit med innan och bara... Ej, fan, du vet... De ska ut en efter en. Ja, inga kompisar och jävla klant och... Ja, men jag tror hon tycker säkert att det här känns löjligt och att de bara är dumma när de är så här typ. Alltså att det är klantigt av dem. Jag ser framför mig Lukas i min farm eller en säsong. Och du går in i några karaktär så du är... Alltså... Tjena lupa, det är jag som är en lucka. Du ska ut. Hugg lite ved, jävla fitta. Hugg lite ved. Alltså,
Hugg sa jag! Ja. Sitter bara på den bänken. Ja. Men jag kan inte. För Ronja. Ja. Och jag misstänkte det. Ja. Men fin, hon ville. Ja, hon gav mig till och med en kram. Ja. Hon var jättefint. Maxine, hon sa hon bara, jag håller på att bli lite tjeningsmedan där uppe för att veta hur de tänker. Jag bara, absolut, jag fattar. Jag bara, jag frågade inte dig först för jag ville fråga Cornelia. Och det var just för att jag vill splittra på henne och bara ner, helt ärligt. Hon bara, okay. Jag kommer ju inte göra någonting så att det blir elakt. Hur bra som helst. Men jag kommer absolut umgås mer med Cornelia. Så jag tror att... Tycker hon själv att man bär det så här. Hon jävla pack. Med casual häng. Så tror jag nog att Cornelia kommer att vara insidan. Nu är det ju snart liksom 7-3. Exakt, jag tänkte också på det. Hur bra som helst. Alla bara åker från det. Ja, ja. De kastar sig själva helt. De är ju en egen första kämpe. Ja. Förstår du hur sjukt det är? Ja, och så väljer de någon som är för stark och de åker ut själva. Ja, då blir en storbonde en gång till. Ja. Men då är de ju bara två. Mm. Så det är liksom storbondeskap. Det är inte värt det. Nej, att jag tappa henne som är inte alls. Jag vet inte hur de tänker. För de vill inte stå i ting. Mm. Jag kommer göra så här. Hej då, på alla tre. Vi får se vem som vinner. Men jag ska ha två av dem minst. Okej, jag får en. Ge mig en. Ja, en får okej, en jag får jag. Jag får en. Jag tror att man kan lita på Per här inne. Jag vet inte. Jag känner inte killen. Men jag tror det. Han är ganska skön liksom och så. Och jag går på min magkänsla. Är det klockrent? Det blir skitbra. Jag gillar henne. Jag tycker hon är cool. Och hon är... häftig på alla sätt och vis. De är lite bundisar. Mm. Det är svårt att kunna lita på någon än så länge. Vi har ju svårt att lita på varandra trots att vi bott ihop i en månad snart. Men vi får se. Än så länge så säger hon att hon säger de rätta sakerna. Åh fan. Ja. Nej. Det är verkligen, nu är det mycket, mycket spännande. Mer spännande ja, och tänk vad mycket vi har sett av det här. Ja. Fattar ni hur många, vi är fan på avsnitt 23 nu. Och det blir typ bara bättre och bättre. Ja. Ja. Fin häst. Jo. Fin häst. Idag kändes det lite tungt att vakna upp faktiskt. Det känns som att all glädje har bara försvunnit. Så märker jag också hur det sticker i folks ögon att jag sitter där och är storbonde. Så det är ju lite jobbigt när man också ser tydligt på hur folk beter sig gentemot mig. Anna kom till mig igår och ifrågasatte lite varför jag tänkte på 2 säckar hö till hästarna. Än att göra så som de hade gjort, att man ger 1 säck morgon, lunch och middag. Hon hade dividerat och bollat lite med Ronja. De båda har häst. Jag tycker det var lite trist att man inte tog det direkt till bordet när vi faktiskt pratade om det här. För att jag är inte hästkunnig, jag vet inte. Jag försöker komma fram till en bra lösning. Och så fick jag till svar att det är för att hästen knappt rör sig. Att den kan bli fet, fick jag höra. Och då tänker jag att det hade varit snällt att kunna liksom lyfta det liksom för allihopa vid bordet. Så att vi alla vet varför. Och är det fler som besitter på kunskap om djur, oavsett om man har ägt dem eller inte, så tycker jag att man säger det framför allihopa. Så att vi alla vet om det. Oavsett om ni ogillar mig, så tycker jag att vi ska tänka på djuren. Och det är därför jag lyfte det igår. Ja. Till Annas försvar så tolkade jag det som att hon inte... För hon kom in till mig när jag mjölkade igår kväll. Och hon ville, min känsla var att du liksom inte ville gå in och störa i den stora diskussionen. Jag var inte ens här, jag var på promenad. Så att jag hörde inte det, så jag visste inte ens om det. Så ja, självklart. Men jag tror inte Anna hade en ond mening med det liksom. Nu var det ju inte ett påhopp, utan mer att så här, jag hörde ju vad Anna sa och jag ska ju justera problemet såklart. Jag märker ju absolut att samarbetet inte är 100% hos alla. Det är ju speciellt Perre, Ronja och Anna som har varit lite emot mig. Och det är liksom, det skadar inte mig, det kommer skada gruppen. Och det är det de inte inser. Och det är det som är lite trist. Så är det ju faktiskt. Mm. Hon har vuxit och i mina ögon alltså. Mm. Verkligen. Ja, Jennifer som storbonde. Jag vet inte vad jag ska tycka. Jag försöker att inte bry mig på något vis.
Hon spelar ju en roll, ett spel. Nu är Jennifer den trevliga och diplomatiska. Och nästa sekund, om hon inte riktigt får som hon vill, så ser hon ut som hon har sålt smör och tappat pengarna. Så att, ja. Mm. Jag tar en dag i sänder. Jag litar inte en sekund på henne. Det var ju liksom ingen fråga igår om vilken häst hon skulle ha, va? Utan det var bara... Hon bara sa, så här skulle det vara. Så här skulle för att det hon vara. Skulle ha koll på hur många säckar vi gav. Och då tänkte jag, diskutera inte det där. Nej, men det var väl bara för att det var lättare att komma ihåg två än en. Ja, men det var ju därför. Men sen så... Jag tänkte sjukt när jag skulle få den här. Jag kan inte hålla på släng på två hästar. Skicka sina killar till toppet, va? Och skydda dem. Men då kommer det börja spöka i storbondehuset, tror jag. Ja, det tror jag. Jag tror att Jennifer tänker skicka sina killar då, alltså Tim och Fred. Så håller hon. Så inte ramlar. De kommer aldrig hinna. Det blir någon av oss som blir första kämpe och andra kämpe. Så att, troligtvis så blir det så att någon av oss där kommer lämna denna veckan. Och det känns väldigt tufft faktiskt, måste jag säga. Hade alla tackat nej till att sova där inne? Ja, men jag har inte blivit tillfrågad, men det var ju Cornelia som blev tillfrågad. Och sova där inne. Hon sa ju nej och sen såg hon ju... Maxine. Maxine, hon sa med motivationen att hon hade bondat med oss naturligtvis bra inne i huset. Magkänslan säger att det blir jag eller Ronja som blir första kämpe. Det känns som att Jennifer kanske tycker att jag är ett stort hot eftersom jag har en bra social kommunikation med allihopa här på gården. Så att det sociala spelet är ju faktiskt en viktig del att komma långt i den här tävlingen. Du kör en fåtölj. Han kör en fåtölj. Det var ju asmart. Kungastol. Det var ju... Ägget ska känna sig liksom kunglig som en bajare liksom. Jag skrev bajen på det. Den var jättefin. Tycker du det? Ja. Du har ju bara sett baksidan. Ja, men baksidan var jättefin. Ja, men det är för att du håller på det laget. Ja, bäg. Ja. Det ser ut som en potta. Det här gillar inte Ronja, vet du. Nej. Tyckte ändå att stämningen var ganska god. Men när vi fan, vad kul ni har. Mm. Det tyckte jag. Och sen såklart, så fort jag är i rummet då, så blev ju Ronja så här bitter och riktigt kärring som... Bara ha katter typ, en sån aura hade hon. Och skrattade knappt när liksom vi andra bara så här, skrattade och höll på. Och skrattade jag typ bara när den hon kväver stackaren Cornelia säger någonting roligt. Då... Ja, men fast det där är inte nice. Är det inte konstigt att alla sitter och gör äggkoppar? Det är liksom så här, det kan ju en person göra. Ja, exakt. Men de två sätter sig ju fem var bara så. Ja, exakt. Ska ni inte ut och fixa det jävla staketet och grillplatsen? Det är väl det mest effektivaste att göra så. Ja. De tycker väl att det här är lite mysig grej. För att ha lite kul ihop. Ja, jo, så sett. Men det här kommer ju gå åt helvete. Det kommer ju aldrig funka. Nej, det kommer aldrig gå detta. Inte med Per som är lat också nu. Nej, exakt. Kungastol, då har man problem. Det ser ut som en nedsänkning. Ja, och det är ju för att ägget ska sitta fast. Jag vet att Ronja tycker att det är lite jobbigt. Att jag kanske smälter så bra in. Jag vet inte vart. Åh, jävlar. Åh, ljuset. Va? Oklart. Men jag tror att hon tycker att det är lite jobbigt. Lite trist att det har blivit så. Alltså, jag vill ju inte hänga med henne. Utan jag tycker om när hon är med. Och jag har ju valt hästhagen tillsammans med henne och Per, så jag får hänga med dem. Okej. Okay. Jag tycker alltså, det är fel av Ronja faktiskt. Jag vet ju det. Och jag vet liksom inte riktigt vad jag har gjort för att hon ska tycka så fruktansvärt illa om mig. Och det var ju samma sak med frukosten. Har jag missat något eller? Nej, nu känns det inte som att det har hänt något. Jag tycker att hon frågar om hon skulle sova hos dem. Men det har med spelet att göra. Jo, så. Men de vill ju splittra på dem. Ja, men det hade man, alltså, det är ju väl för att få ut en och en från den sidan, tänker jag. Jag tycker att mer än det där är ju så uppenbar grej att det är ju taskigt mot Ronja. Men utöver det, hon bara, jag vet inte vad jag har gjort för att hon ska bete... Alltså, är jag en fruktansvärd människa? Och du vet, det känns som att nu... Känns som att hon spelar över lite. Ja, vet ni vad jag får känslan av? Det är att Cornelia börjar lite tröttna på detta. På att bara hänga med henne. Och att hon är så ledsen hela tiden. Hon får ju ut lite också av det andra gänget. Så det kanske börjar... Men det vet man ju också om... Hänger man med någon som alltid är ledsen, då blir det ju så här, fan, nu blir... Och allt är skit. Allt är skit, det är inte nice. Vi tar ju energi från Cornelia som fan. Hon kan ju ändå ha trevligt med de andra. Ja. Men hade jag varit dem och så hade jag känt att jag ändå bondar med Cornelia, då hade man ju försökt. Alltså för att få ut de andra. Kolla Cornelias min nu. Hon ser inte super... glad och negativ. Men det känns som att det är hela tiden nu.
Ja. När jag bara, men till Annas försvar, jag sa ju det, men snällt. Alltså, jag menar hon började med så här, jag tycker det är tråkigt. Ja, det var ju lite av ett påhopp. Alltså, det var ju en tillrättavisning liksom. Så får man inte göra liksom, utan man måste säga det på en gång. Ja. Och då kanske hon ville, Anna ville diskutera med dig först bara. Ja. Jag tycker inte att Jennifer har gjort ett bra jobb som storbonde hittills. Dels för att hon inte pratar med mig, och det tycker jag att hon ska göra. Även om hon inte tycker om mig som person, så är hon just nu liksom chefen här. Och då kan man inte hålla på och tramsa med att man pratar med vissa men inte med alla. Så det tycker jag att hon sköter jävligt fult. Ja, nej, jag tror inte hon tycker om mig. Hon tycker nog att jag är tråkig. Hon tycker nog att jag är okool. Hon tycker liksom inte att jag är... Man kan inte tycka illa om någon för att man tycker att den är tråkig. Eller okool. Det är en väldigt konstig grej. Man tycker illa om någon för att den inte är snäll, till exempel. Men jag tycker inte att jag har varit taskig eller dum eller elak mot henne. Nej, så hon har ju en knasig anledning. Cool. Ja, det är synd. Hon känner sig riktigt utstött. Ja. Man fattar att hon känner den känslan också. Han trycker grejerna. Larre! Helvete! Såga sönder den jävla brädan. Det var meningen. Det var mest energi i en sågning. Jag sätter mig som en jävla perra ut och kör nu. Jag tycker det var lite kul. Ja, det såg ut att vara gött väder också. Mm. Nu har han gjort sitt. Nej, tar vi rast nu eller? Ja, exakt. Ja, det gör vi. Ja, perfekt. Om han kommer typ till final, då är ju någonting som inte stämmer. Alltså. Har vi fått in lite käk här också? Jag och Magnus är ju två Duracell-kaniner när vi jobbar. Det går så jäkla snabbt. Så det vi behöver ha först och främst, och det är ju en så här stor botten. Och det gjorde det på torpet också, så att vi kände ju att det är ganska nice att vi jobbar ihop, för att då händer det saker. Nej, jag orkar inte jag heller. Vi kör ju min taktik och han fattar ju på en gång vad det är vi ska göra. Så att det här går ju ganska snabbt. Perfekt. Ta typ kanterna. Och jävla blåser. Ja. Jag har tagit på mig är helt min grej. Så jag är superglad för det. Jag tror att det kommer bli askul. Fasen vad mycket det kommer behövas. Ja. Wow. Wow. Alltså den här dagen har ju varit lite låg för mig. Alltså de som brukar vara lite glada och trevliga, de har bara gått runt och muttrat och buttersura liksom. Exakt. Mm. Bra. Anna funderar på om hon kommer bli vad som första kämpe, som hon har bett om. Ja, det är frukt. Som hon tror att hon inte blir. För både Per och Anna har ju som fokus att kicka ut Tim. Jennifer går bara runt och tänker på sina killar. Om de ska bli torpare eller om de ska vara kvar. Och sen Maxine. Allt blir bra som vi gör, har du inte tänkt på? Som äter människor till frukost liksom. För hon pratar så mycket så man hinner liksom inte riktigt hänga med på vad som händer. Det kanske är så. Det är ju det man tänker. Och så nu är folk utan socker. Alla är hungriga. Så det kanske är allt socker vi käkar som börjar gå ur kroppen. Det kan det fan vara. Jag känner att jag skiter i allt. Det här var riktigt vidrigt, fru. Men det har hänt mycket idag tankemässigt och känslomässigt. Det är inte lika roligt här när jag sitter vid matbordet och tittar ut över alla trötta, tråkiga jävlar. Bara känner jag och bara, varit less idag. Jag funderar på att bli möbelsnickare när jag kommer hem. Ja, vad bra. Du är så duktig på det. Det känns som bombar ändå lite nu. Som jag alltid försökte smita ifrån i högstadiet. Jag valde syslöjd istället för träslöjd. Men nu är jag tillbaka där och svär. Och vet inte, det är tråkigt. Jag tycker det är 90% tråkiga människor. 90% trötta människor. Det här var riktigt vidrigt, fru. Det går fruktansvärt dåligt. Fan, jag har tagit sönder 3 sågar nu tror jag. Förstår inte vad jag ska göra. Nej, allt är bara skit där. Jätteirriterade. En frustration liksom tar väldigt stor plats i det här rummet. Ja, du känner det? Ja, jag känner det. Mm. Ja, vi ser lite finalen. Ja. Vill du ha det? Ja. Mm. Absolut. Nej, jag vill inte. Varsågod, Maxine. Vill du ha det nu då? Nej.
Men du är ju träning. Ja. Nej, men det där gillar jag inte. Har du aldrig... Jo, jag har gjort det. Ja, ja, klart jag har. Usch. En gula. Bara en gula. Nej, men usch. Jag drack fem ägg med för. Jag pratar ju egentligen med alla här inne just för att Arnold gjorde det. Jag spelar inte med någon här inne. Jag spelar fortfarande med Cornelia som är på torpet. Man går så. Jag försöker bara bonda och kolla lite vad folk tänker och tycker. Jävlar vad potatis. Så tar du köttet som jag har kokat där länge. Ska jag lägga det i där och så lägger jag äggstanning på. Supergott. Jag vill ju ha ut Tim. Det första som händer, för att han tror att han är bättre än alla andra här inne, vilket jag inte klarar av. Jag tycker att det är trams. Sen vill jag ut Jennifer, på grund av att hon var en person när jag kom in här. Och alla varnade mig för att hon smörar just nu för mig, vilket jag också såg ganska tydligt. Dag två så har ju hon förändrat sig ganska rejält. Hon pratar knappt med någon, hon svarar inte på tilltal, hon är ganska dryg. Tror att hon bestämmer precis allt här inne, och det gör hon inte. Alltså att det är frivilligt att vila. Hör du det, Fredrik? Du måste inte. Ja, precis. Man vill inte vila i onödan. Och sen Fredde. Ah, han är ganska skön så han kan få vara kvar lite längre. Hur fan kommer han undan? Vi vill välja Per till första tjej. Ja, jag tänker att jag tror vi kan bli klara imorgon. Men ska så länge det inte ösregnar. Eller vi kan väl bli klara ändå men det är inte lika roligt. Sen är det ju torpet val. Ja. Vilka tror du det blir då? Tim, Hedda, Perra och Anna då. Jag tror inte att... Ronja kommer bli vald. Tror du till torpet? Ja, de vill få bort henne. Tror du? Anna. Ja, jag tror det. Jag tror det. Ja. Ronja och Anna kanske. Men torpet är ju bra. Jo, men jag tror de vill splittra på Ronja och Cornelia. Mm. För att få in Cornelia sen. Mm. Att hon typ är, ja just det. Mm. Från det där en vecka ju. Ja. Vi har ju insett att det faktiskt inte är jättestor chans att kamma hem massa amuletter. Utan man har det rätt så tufft när man är där. Ja, jag vet inte fan vad jag ska säga. Eller så kan det se oro om man säger, andra gör man det inte. Jag tror bara det får bli som det blir. Ja, oavsett så hamnar jag ju i tinget den här veckan. Tror du det? Ja, 100%. Jag tror ju att det finns en stor risk att jag ryker inom kort. Eftersom att Jennifer sitter på makten. Jag vet ju att det är mig hon siktar på. Det är min känsla i alla fall. Och det är väl ömsesidigt så att jag dömer henne inte. Jag tänker att det blir som det blir. Det finns inget vi kan göra åt saken. För det är inte vi som sitter på makten. Egentligen så vill jag ju typ att hon ska åka den här veckan. Hon andra blonda, vad heter hon? Glömt namnet. Ja, jag vet vem det är. Controller jobbar väl hon som. Hon är inte med så mycket. Hon syns ju inte och hör så mycket. Nej. Det är ju roligast egentligen för programmet om de personerna försvinner. För att det händer ju mer när alla exakt. De här är kvar. Ja, hon har varit ganska anonym. Så ja, hon har inte varit med mycket senast. Alltså. Den där veckan. Nej. Exakt. Så då skickar vi Anna till torpet. Ja, så hon kommer bli vansinnig. Med vem? Någon. Ronja eller vem fan som helst. För jag vill ju köra Ronja som första kämpa. Ja, men då skickar vi någon annan. Ja, men du vet, Ronja hon kommer ju ta mig eller Tim. Då blir det kunskap och grejer. Imorgon så är det torpet val. Och då diskuterar vi ju 100 grejer fram och tillbaka. Just nu så tror jag att vi kommer köra på att... Aldrig sätts det här roll. Det är det sjukaste valet. Men det roliga valet är ju att välja... Vissa kan ju toppa ut sina ögon ur ögonhålan. Ja. Mm. Tror du att Fredrik kan det? Ja, tror jag. Det tror jag också. Han tar ut dem när han går och lägger sig. Det är därför han är så trött på morgonen. Så, då. Ja. Välja Anna till torpet ihop med någon annan. Då blir Anna vansinnig förmodligen och helt galen. Ta Anna ihop med någon till torpet och se allas reaktioner. De kommer ju alltså de kommer ju, jag vet inte vad som kommer hända. Ja. Alltså, det kommer ju hela deras tarm kommer brida sig. Det kommer ju vara jävligt kul att se. Och sen, då kanske Anna hoppar av eller någonting sånt. Men är ni säkra då på att ni vill stanna här? Stanna här? Ja, men då jag vill måste... åka härifrån. Nej, men... Ja. Jo, men då jag måste... Jag är så jävla less på allt. Då måste du ta Magnus som första kämpa. Men sen har du pratat med Maria om att inte ska... Ja, och vad gör det? Det här är ett spel. Vad fan ska vi stå tycka synd om Maria? Säger Fredrik som inte gör någonting. Vi ska vara kvar på farmen och välja Magnus som första kämpe. För att Magnus vågar inte välja
varken mig eller Fredrik till andra kämpe för att vi kommer krossa honom. Men jag vill nog inte riktigt välja Magnus. Jag tycker om honom. Det finns andra jag inte tycker om där inne som jag hellre möter liksom. Per kanske. Det är bättre att få... Jag tror Magnus är ett större hot i slutändan. Nej. Tror du inte? Nej. Verkligen inte. Nej, men... Ska vi välja han igen? Ja, jävla kopjävel. En variant hade varit ganska roligt. Det är att välja Per till första kämpen. Då väljer han nog mig som andra kämpe. Och han var ju så jävla arg att han skulle plocka pakten en efter en. Så då kan han försöka med mig. Det kommer nog inte bli så lätt. Och så blir det lätt. Då är det inte nice. Och ena stunden så, vi gör så här. Och andra stunden, nej, vi gör så här. Skit i den andra. Och jag bara känner så här, nej, men jag orkar inte. Så kom överens. Okej, vi funderar under dagen och så ikväll. Ikväll vill jag ha ett svar. Efter att ni har sagt det, ingen ändring. Nej, kom det. Fucking... Det. Bra. Det känns extra viktigt nu att vi gör ett rätt val. För att det är mycket som står på spel. Så det är viktigt att vi gör ett rätt beslut. Att vi inte bara gör någonting hastigt nu. Så det är därför vi springer runt och... Vilken jävla pissommar, va? Vad fan, regnkläder hela tiden. Ja. Så långt som möjligt. Jag tror ju att det är jag och Per som åker för att åka till torpet. För oss, man vill bli av med oss ett tag. Hon, ja. Fast sitter de och äter godis? Ja, ah, det är ju en annan teori. Det är ju att hon skickar sina grabbar för hon är orolig att de ska behöva åka hem. Nu har jag stått och jobbat med Tim idag och sågat lite. Och då frågar Tim mig om jag vill till torpet. Nej, säger jag, det vill jag inte. Jag vill inte till torpet. Utan jag vill hellre sätta upp som första kämpe. Sen var jag inne i köket och då får jag samma fråga ifrån Jennifer. Om jag vill till torpet. Nej, säger jag. Det vill jag inte. Sätt upp som första kämpe istället, säger jag. Det är inte jag som kommer till tinget varifrån. Det sa hon klart och tydligt. Då plockar jag ut hennes pojkar, sa hon. Jag tror att jag får åka till torpet för att Jennifer ser mig som ett hot mot hennes pojkar som då är Tim och Fredrik. Får ni se till att det händer någonting då när jag är borta? Mm, vad vill du ska hända då? Ja, kan vi plocka ut en av Piff och Puffen? Vem först? Knatte, Fnatte, Tjatte. Ja. Jag vet inte. Ja, ta någon som är. Ja, någon av dem. Mm. Någon av dem ska vara borta när jag kommer tillbaka. Men vill du inte se att det är någon som... Ja, men det kan skada glädjen i sanna glädjen också kanske. Ja, men man vill ju liksom se när de försvinner. Ja, alltså, nu är de ju bara osköna. Alltså, nu är de riktigt osköna. Men jag tror att skicka båda till... De mobbar ju för fan nu. Ja, du tror det fortfarande. Ja, jag tror det. Okej. För det är det enda sättet för henne att skydda dem. Ja, åker killarna till torpet så tror jag faktiskt att Ronja tyvärr kommer bli första kämpe. För att Jennifer är inte förtjust. Martina, ja. Hon har inte varit med mycket. Alltså. Vad vi än tror så kommer det inte bli Ja, men för i helvete. Skicka grabbarna till torpet. Och så blir Ronja val. Då måste hon ju välja någon i deras lag. För hon kan ju inte välja storbonden. Mm. Mm. Det är ju smart. Mm. Så ska de göra. Mm. Där har vi ju. Mm. Det är det smartaste. Mm. Då får de ju ut garanterat någon ifrån det andra laget. Ja. Ja. Tror ändå. Ja. Personligen så tycker jag att spelet är jobbigt. Alltså jag vill ju bara att alla ska vara här och må bra och vara glada liksom. Men det funkar ju inte riktigt så när vi är olika personligheter. Idag så var jag sådär på pinchi. Så jag fyllde mina säckar till kossorna som jag hade tagit. Pinchi? Ja. Och jag pumpade vårt vatten in. Nej, om du bara ska göra det, det är inte värt. Jag tror att det är Gud som pissar där. Mm. Det verkar ju så. Ja. Det är bara att ta en, man behöver aldrig pumpa tillbaka. Det är det de gör det för givet, det är det som är det tråkiga. Liksom. Men det låter inte de gör den här veckan. Nej, egentligen. Hon får komma och be om det ska vara någonting. Så kan de inte heller ha det. Eller? Mm. Då kommer de ju misslyckas varje vecka. Ja. För då kommer de andra också göra så sen. Godnatt. Godnatt, Magnus. Är du redo att åka till torpet då? Hä? Jag skojar. Vad var det? Skräm dig upp. Godnatt. Folk blir ju asbajsna när man håller på så här. Ska du torpet? Jag fattar inte. Ska du där? Du kanske? Vill du åka? Vill man inte? Jag hade inte varit så med det här. Jag lätt ville åka dit. Men fan... Om det nu skulle bli jag som åker till torpet, då hinner jag inte klart med mitt äggbord där. Oj, vilken otur. För då måste ju någon annan göra det. Redan visste att du skulle lata dig. Jobbigt. Som bullshit. Ni får inte välja hand till torpet alltså.
Nej. Jag måste hinna klart. Maxine får åka. Mm, precis. Jag är lite svårt att greppa Maxine. Hon är lurig. Sen har jag inte försökt lära känna henne heller. Utan det var lite på avstånd. Men hon verkar kul. Men sen så umgås hon med de här tråkiga på farmen. Så ja, hon kanske inte är alls en sån jag tänker mig. Jag ska gå och lägga mig nu. Är det så? Ja, nu är det bra. Nu får jag borsta. Maxine är absolut min typ av tjej utseendemässigt, men nu är det inte bara sånt som spelar roll, men hade jag sett henne på utseendet så hade jag nog tittat över axeln en extra gång. Men de passar ju. Jag är inte på farmen för att jaga brudar, utan jag är här för att komma långt. Okej. Okej, Jenny Färre har vaknat. Jävlar, nu känner man ju igen henne. Ja, kul. Spännande. Roligt, ja. Nästa avsnitt blir det krig då. Hon har varit lite lugn. Ja. Ja. Hon har försökt hålla det samman sen samtalet med Cornelia. Så allihopa, så nu har vi ändå pratat om morgonen. Känns allting klart? Ja. Yes. Och sen vill jag också påminna om att det är viktigt att vi samarbetar som en grupp. Även om ni kanske inte gillar att göra storbonde, så kämpar vi alla mot samma mål. Och vi hjälper varandra. Men känner du att det är någon som har jobbat emot? Jag tänker att alla vill mot samma mål. Nej, men jag tänkte bara att du påminner. Du bara, varför attackerar du så fort du ställer en fråga? Jag fattar inte. Jag ställde bara frågan. Känner du attackerad? Ja. Jag vill se den här situationen än. Jag måste bedöma den här situationen. Ja, jag håller med. Jag håller med Ronja där faktiskt. Hon var verkligen så, vadå, sa jag det eller? Ja, alltså, exakt, hon frågade, jag bara, känner du att någon har... Hon kunde sagt så här: nej, jag bara så här, förben syftet. Ja, exakt. Nej, det gör jag inte, men jag bara... Där var det, tack tycker jag. Och vi hjälper varandra. Men känner du att det är någon som har jobbat emot? Jag tänker att alla vill mot samma mål. Nej, men jag tänkte bara att du påminner. Du bara, varför attackerar du så fort du ställer en fråga? Okay. Inte. Jag ställde bara frågan, känner du att attackerad? Ja. Jag tänker att alla här vill nå målen och få belöningen. Är det fel om jag påminner dig bara? Nej, men det där är inte... Jag orkar inte ens. Skitsamma. Jag ställer en fråga. Alla ska samarbeta, oavsett om man gillar mig eller inte. Punkt. Har du uppfattat? Bra. Då kör vi. Nej. Nu har hon tappat igen. Det där var inte bra. Det här är starten. Men nu har hon tappat igen. Ja. Fan. Är det gött? Snart. Vad är problemet? Problemet är att... Du liksom de senaste 4-5 dagarna har pekat mig sjukt mycket. Jag upplever att du har kört någon form av utvisningskampanj mot mig. Så här, vi är här i grupp, men du betyder ingenting för mig. Nej. Så jag har inte ens ork att lägga ner din tid ens för att frysa ut dig. Hade jag velat frysa ut dig så hade du märkt det. Ja, men jag märker det. Du hade märkt det och alla här inne hade märkt det. Okej. Nu är det inte så. Och du kan gärna gå runt och säga det. Du kan gärna gå runt och leka offer. Det kommer inte ta på mig. Du och jag kommer inte gilla varandra. Och vi har bestämt det. Vi är väldigt olika. Du är väldigt känslig av dig. Och du kanske reagerar på en sak som inte ens var en peak. Det är också en sån här utfrysningsgrej. Att du säger att Cornelia hade haft så himla mycket roligare här om inte Ronja var här. 100% hon hade haft det. Hon har frågat Cornelia då vad hon tycker. Hon får ju välja själv. Du behöver ju inte bry dig om vem hon umgås med eller vem hon tycker det är roligt att vara med. Jag får tycka att tänka ändå. Ja, vet du, vi kommer inte komma någonstans. Jag kommer inte ändra mig på något sätt, för jag känner inte att jag har fryst ut dig. Jag har också varit inställd på att du skulle förneka det, så att det spelar liksom ingen roll. Okej, okay, och ditt svar nu visar ju också mycket på vilken nivå du är i. Fast jag tycker att jag är den vuxna av oss, men det tycker ju du också. Men det får du gärna tycka, Ronja. Det får du absolut tycka. Ja. Jag känner att Ronjas taktik för att folk ska tycka synd om henne är att gråta. Hon har gråtit också nu. Hon är väldigt kaxig av sig. Men hon jämnar ut det genom att gråta rätt så ofta. Ibland lägger du väldigt mycket onödiga kommentarer. Så då måste du börja tänka på dem istället. För att jag tycker att det är taskigt att säga att jag hade haft en roligare tid här om inte Ronja var här till exempel. Jag tycker att det är elakt. Jag har valt att vara med Ronja för att jag har roligt med henne. Du känner inte henne och jag tycker att det är taskigt att säga en sån sak. För det får henne att tvivla på sig själv som person. Och jag gillar inte den grejen. Så här, ska man verkligen passa sig för precis lilla minsta sak man säger för att det kan trampa någon på tårna? Alltså vad fan är det för ställe? Alla är helt lättkränkta fan.
Man kan inte fucking bete sig någonstans. Åh jävlar! Vilken karaktär man gynner det här. Du! Vad är det så fucking ställe på? Ska jag ta det och fucking hitta det eller? Ja, lite så. Du fick attityd. Nu kommer det. Nu kommer det bensin. Nu händer det grejer. Det här och runt och bara svans. Vet du vad? Jennifer gick från och var... Hon har jobbat upp sig och sen så då... Och det gick så fort. Och började så och sen upp igen. Så dumt. Varför? Men vet du vad? Det är att när hon har varit... När hon har byggt upp sig själv, då har hon hållit inne de här känslorna. Och nu känner hon bara, nu rann bägaren över. Men är det inte intressant vad man kan tycka om en människa i den här serien? Jennifer var här i början. Sen var det där. Och sen var det här. Och nu är fan där. Alltså du vet så här. Jävla. Det är det som är underbart. Det är synd om Ronja gör. Faktiskt genuint. Det som hon sa om henne så här, hon hade haft mycket roligare utan dig. Ja, det får man inte säga. Fy fan vad taskigt. Det är så jävla taskigt. Hon har hållit det samman i 2 veckor typ. Och nu brakar helvete. Men det är så jävla taskigt att säga att hon hade haft det roligare här utan dig. När de är kommit. Så det är ju typ som att du är sämst. Det där är mobbning. Ja, alltså, det är stenhård mobbning. Jag tycker det är starkt av Ronja om hon inte åker hem. För det hade jag gjort. Jag hade känt så här, det här är inget för mig. Och stort som fan av Cornelia. Att gå in och bara, vet du vad? Jag har det är så bra. Det är så jävla bra. Så här, det där är inte okej. Vad fan sysslar du med? För Cornelia hade kunnat bara smälta undan här. Och bara så här, ni får köra detta. Men och sen det går till Ronja bara, det stämmer inte. Ja, precis. Och så inte våga. Men hon har ändå skinn på näsan och bara så där gör man inte. Verkligen. Vänta. Så här utan att någon går runt och gråter fan. Nej, men då kanske man måste försöka tänka på sättet man pratar. Den här hon går och säger att jag fryser ut henne. Varför har jag fryst ut henne tänker jag då? Okej, jag har fucking behållit lugnet. Om igen. Om och fucking igen. Problemet är att du lägger såna små pikar hela tiden att det blir svårt att konfrontera. Om jag ska kommentera varenda kommentar du lägger som försöker det blir alltså mobbningen blir att du gör det så pass mycket och så pass ofta att det är då som det blir en grej. För att man känner sig, ovälkommen. Jag förstår inte varför du vill att hon ska känna sig ovälkommen. Jag tycker det är hela. Har du tänkt på hur jag känner? Bara för att jag inte går runt och gråter. Bara för att jag inte går runt och gråter och klagar till varenda person. Jag ber gärna om ursäkt om jag vet att jag har sårat någon. Men hur ska jag veta det? När hon sitter och säger, nej men jag tänker inte ta det med dig. Har du bett om ursäkt då? Du har sårat henne. Nej, jag har inte bett om ursäkt. Nej, jag för jag anser inte att jag har sårat henne med flit. Jag har inte gjort det. Jag är done med att fucking vara snäll här. Ja, alltså då jag är så fucking done. Det får vara. Och vet du vad? Ät mitt bajs allihopa. Nej, tack. Smart gjort av henne. Bra ungefär. Ät mitt bajs. Bra. Cornelia, fan vad hon är duktig på att formulera sig. Alltså du vet såhär och hon sa ju, du säger så mycket små saker hela tiden så jag kan inte kommentera varje grej. Och det är det som blir mobbning, att det blir så himla ofta. Fan, jag tycker det är skitbra sagt. Jag kommer alltid säga det jag tycker och tänker. Och jag skiter i bara för att jag är storbonde. De ska kunna bete sig så här. Nej, jag gillar inte det. De ska försöka få mig att måla mig, svartmåla mig. Driver de eller? Men hon är en helt annan person. Hör ni på henne eller? Hon är för fan en annan dialekt. Hon har flippat nu. hon är en annan person. Ja, det är nu. Jävlar vad sjukt. Men jag tror det här är Jennifer. Det här är Jennifer, ja. Jag tror också det. Det som har varit innan, hon sa ju det själv. Jag är slut med att vara snäll, jag orkar inte det. Jag har byggt på med massa. Ja, exakt. Jävlar. Jag är bättre som med de här två fucking fram i min onda sida. Och jag svär på Gud, jag har inga problem att visa det. Jag har inte ens vågat kolla på henne för hon blir så lätt kränkt. Jag pallar inte. Och är det så att hon försöker ta ut mig, varsågod. Just nu känner jag att jag är klar med det här stället. Det där huset, det kryllar av fucking ormar. Jag orkar inte, jag bryr mig inte. Är det så att hon tar ut mig, hon gör det. Jag är så fucking done med hur de får mig att må mentalt. Jennifer verkar inte må superbra, vilket jag har haft på känn. Hon är en väldigt stark karaktär och har allting inombords, precis som jag. Hon reagerar utåt, vilket jag också gör i vanliga fall. Istället för att gå ifrån så tar hon det direkt och det exploderar när folk trycker på hennes knappar. Fattar inte hur hon ens kan tro att jag har orken eller tiden att engagera mig till att fucking frysa ut människan. Men hon är värd mina bajs, jag orkar inte med henne. Jag bryr mig inte om henne. Hon är värd mina bajs. Jag kommer i alla fall inte fortsätta vara snäll längre. Men jag måste ju köra lite torpet, kämpa överval. Nu. Ja, nu. Nej. Hon, det där är inte bra. Jag tror att jag får åka till torpet för att Jennifer ser mig som ett hot mot hennes pojkar som då är Tim och Fredrik. Hon är rädd att om jag kommer upp som första kämpe så tar jag ut någon av dem. Jennifer skulle skicka mig och Anna till torpet för att
Om jag blir första kämpe den här veckan, då kommer jag ta en av grabbarna direkt. Jag kommer rent gå på spel. Men det kommer jag aldrig göra. Vad som gynnar mig i slutändan. Men alltså, som du sa, det är, skicka båda killarna till torpet. Välj Anna eller Per eller någon liksom. Så måste de ta någon. Det är det enda de kan göra. Ja, men det är ju asmart. Då ryker ju någon av dem. Ja. Och som ni vet så är det ju två torpetkämpar som ska skickas. De tävlar ju om en amulett. Men båda åker till torpet. Så den första jag kommer välja är... jag tänker att jag orkar inte göra någon så stor motivering. Det är Fredrik. Och den andra personen jag skickar är det också väldigt en fin person som jag vill se i final med mig. Och den personen är Tim. Då tänkte hon exakt så. Så jag kommer skicka Fredrik och Tim. Så är de safe. Så är de safe. Och du skickar dem för att du vill safea dem? Ja, det vill jag. Så nu får ju ni gå och packa era väskor och så möts vi. Det gillar jag ändå att hon är ärlig. Mm. Bara, så är de safe. Mm. För det vet ju alla ändå. Ja. Så varför ska man låtsas så här bara, men det är för att de är starka kämpar. Nej. Så bara, säg bara. Ja. Jättebra. Och resterande kan återgå till jobb. Känns hur bra som helst att få bli torpet kämpe. Jag kommer ju att få åka dit med Tim. Käppen tar jag med mig för helvete. Och det är den bästa känslan jag kunde få egentligen. Jag behöver den här glöden och vi kommer kötta på för att få amuletter. Men vi kommer inte jobba ihjäl oss. Det är hans motto. Han landar alltid i det. Ja. Det är jättetråkigt att lämna J-Lo här själv, men hon har mycket skinn på näsan och hon kommer köra över dem. Det är ju givet. Det är ju logiskt. Det är klart att jag ska rädda mina boys. Det hade ju varit dumt att inte skicka dem. 100%. Hej! Hej! Och det är du som är storbonde. Jajamän. Härligt. Hej! Samma. Det har man glömt. Dagens torpkamp går till så här. Ni ska från en startlinje kasta råa ägg så långt ni kan utan att det går sönder. Längs kast med helt ägg efter 3 omgångar vinner. Det här var en rolig grej. Börjar. Lycka till. De bryr sig inte så mycket heller. Fan, det där var kul. Det skulle man kunna göra typ på midsommar. Jag har kastat lite som barn på fönster ute sådär, när man körde bus eller godis tror jag. Men då skulle de gå sönder. De här skulle inte gå sönder. Äldst börjar. Så sköter de. Mm. Har ni någon strategi som ni tänker på? Får man rulla dem tror ni? Jag ganska lugnt med äggen. Kanske rullar de lite. Ja, får men jag testar ett lite längre kast första vändan. Så får vi se. Skitväder igen. Men landade på den? Ja, det är vi på gräs. Jag är lite förvånad faktiskt. Och så landade på den hårda delen så kan det inte gå sönder, va? Jag kastade lite så går det sönder. Men han visade vägen och då var det bara kasta längre och hoppas på att det håller. Det går sönder. Jag tror att man lät så typ så här. Den studsar ju. Nej, men jag hörde på studsen att det här höll nog fan. Var lite chockad, men det var helt. Alltså, jag trodde aldrig att man skulle kasta sig då. Varför kastar de underkast? Det var bättre att bara sula iväg den då. Så, ja, nu är det för hög, va? Nej. Nej, men. Men då är det ju bara sula. Ja. Exakt, överkasta. Det kommer aldrig hålla. Det höll. Det är bra. Det var nog inte så här de hade tänkt sig. Och så råkade han trampa på det. På riktigt. Nej, hur fan kan det vara? Han kommer ju vinna hela skiten. Så jag pussade på ägget och bara hoppas på det bästa och tog is för kung och fosterland. Det här kommer gå sönder. Ja. Nej. Men allvarligt. Alla ägg höll. Men det är ju för att det är tjockt gräs då. Det är som en... Det dämpas som fan. Ja, det är som en madrass liksom. Ja. Nej, men det är, alltså, det är aldrig kul att förlora. Det är det värsta jag vet. Men ja, fan. Jag kan ge honom det. Det är okej. Grattis. Ja. Det ska bli skitkul att åka just med Fredrik. Vi har ju jätteroligt tillsammans. Ha det så bra. Tjena. Tja. Lika galna och sjuka båda två. Och gillar vi inte de som bor där så har vi varandra. Jävla liv på farmen. Nu började den också. De har hört kossas. Jävla fuck it alltså! Hej lilla gumman. Ät mitt bajs! Har de bajsat? Djuren börjar bråka lite. Oj.
Ja, de gillar ju varandra. Undrar vilken del av pakten hon blir då. Och sen var det borta en vecka. Så att, jag var jätteglad att se alla när jag kom tillbaka. Verkligen. Hur är det? Jo då, jag är glad att vara tillbaka, kan jag säga. Du är så välkommen. Du har en omelett med. Ja, jag har en omelett. Omelett med dig. Omelett, ja. Med skinka. Titta. Ost och skinka. Jag gillar alla de där tjejerna. Alltså jag skulle ju kunna vara deras morsor nästan. Så att, nej men det, jag har varit jätteglad att se alla, verkligen. Jag ska hälsa från Levin i alla fall. Till mig. Mm. Han är så jävla begeistrad och så här bara. Ja, jag säger det. Han är så jävla. Ja, men han bara, men vad hon sagt om mig då? Vad hon sagt om mig som jag till hela tiden? Jag bara, men det, hon har inte sagt det, det har jag sagt åt dig. Jag tänkte, vem var det? Men det var Harry. Ja. Hur var de då? Nej men, man kände ju så, det var ju 3-1. Man kände sig som en gäst där, liksom. Ja, men det blir ju så kanske. Mm. Om du säger att det är liksom, de hade ju de tre och de låg ett sovrum och så låg jag alldeles utanför. Både tisslar och tasslas och de till och med gick ut och så visslar de på varandra och så gick de ut och det sa jag till dem liksom, det är inte schysst att göra så här mot dem. Jag hade känt mig mobbad men nu känner jag att de är mobbad, utfryst. Så jag grinade hela den dagen. Så att det var ju jättejobbigt faktiskt. Fast vi varit bättre på slutet. Är det så? Skönt. Mm. Det är mycket mobbing. Ja, verkligen. Men det blir väl speciellt så när det är olika lag. Och jag tänker, alltså, i och med att det är ett spel så är det lätt att det vinklas så. Ja. Är det någon middagsansvarig? Nej. Ska jag ta det också, tänker du? Nej, jag bara frågade om vi hade pratat om det. Men jag var ju inte på där när vi hade torpet grejen. Så jag tänkte att ni kanske kunde lösa det som vi har gjort innan också. Ja. När stålbånden försvinner så brukar ju vi komma fram till någonting utan också, när det gäller lunch. Ja. Ja men, då vi... men det har inte gjort. Nej, det är ingen som har gjort det. Så, men vi kan snacka om det. Och hon tappar det nu. Men det är ju, jag måste ju prata med. Ja, men det kan... Jag kommer inte gärna kött i alla fall. Nej, det är ju... Vad gör hon? Ja, men hon lackar ju för att de andra veckorna så har ju folk bara gjort det antagligen. Och så nu ja, så... Och nu bara, ja, men det kan ju vara lite för att hon är storbonde och ja, folk vill. Ja, de vill så här bara, ska inte du berätta vem som ska göra det? Då tappar ju hon det. Men hon förstör så mycket för de andra två grabbarna. Mm. Fredrik och Tim. Ja, det ska bli kul att se vad hon säger nu. Ja. Det blir ingen kött i alla fall. Fan, lugna. Hennes bajs antar jag vi får äta. Vad sa han? Jag tar den i sketa. Samarbetet. Nej, det sa han inte va? Nej, klart inte. Ta den i sketa. Ja, men det lät här. Ja, bajsan tar jag i sketa. Nej, chef här va? Ja, men ni hörde själva va? Om man, och så håller hon handen så. Ja, jag tar den i sketa. Vad sjukt det hade varit. Om det är det han slänger ut sig efter det. Det blir ingen kött i alla fall. Jag tar den i sketa. Vänta. Det blir väl hennes bajs antar jag vi får äta. Ja, vi får äta. Hennes bajs. Han har lite humor då. Ja, för hon har ju sagt att han har ätit mitt bajs. Det är faktiskt det blir väl hennes bajs antar jag. Det är kul. Det är ju lite roligt. Det blir väl hennes bajs. Det var kul att bara sa det. Jag tar den sketan och jag blev tyst. Vad sa du? Nej, ingenting. Det här, fan vad kul att ha sagt innan Jörn fick in så här. Är det nu vi ska äta ditt bajs då? Ja, för hon kan ju inte flippa då. Nej. Det är ju bara tillbaka kaka. Exakt, ja men du sa att vi ska äta ditt bajs och det blir ingen kött. Då hade hon börjat skratta. Fy fan vad roligt. Nej, hon hade sagt din fucking luffare. Tror du det är roligt eller? Ja. Ta mitt bajs här. Samarbetet är inte på topp. Alls. Jag känner mig väldigt motarbetad. Det blir sket och bajs. Jag blir inte sur igen. Men för att du frågar. Nej, jag blir inte sur på dig. Jag blir irriterad över att det sitter 7 pers som är vuxna människor runt ett bord. Ja. Och inte kan bestämma vem som ska ta middagen. Det är just för att det är jag. Jag bara tänkte, om du hade koll, för då hade man kunnat gå och säga till. För vi har ju folk som är inne också och ska baka och sånt. Eller folk som är här inne och inte har någonting att göra, menar du? Ja, vi alla är inte ute. Alltså, knulla mitt liv. Alltså, jag sa på Gud, vilka barn. Vilka fucking barn. Det här måste vara ett skämt. Är det sant? Ja. Jag tror inte alla är ute. Ja, folk gör inget och det går chilla. Fan, så brukar du också säga ibland när du är lack. Så lite.
Nulla mitt liv. Men jag fattar att hon lackar nu. Alltså ja. om hälften av gänget... kan göra på olika sätt. Ja, ja, men jag fattar att hon tappar det. Ja. Om hälften av gänget sitter inne och inte gör någonting. Och ja. Så ska de ha lunch snart. Och så väntar de på att nej, hon får säga till. Då, alltså, de gör det. Om det är därför, ja. Så här, nej, hon får säga till i så fall. Det kommer explodera. Ja, det kommer explodera. Nu jävlar. Den och så ensam just vid det där tillfället. Jag kände att jag fick nog jävla förbannad över att ingen av de vuxna människor tog beslutet själva vem som ska ta middagen. Ingen har koll på elden. Ingen har kommit överens om vilka som skulle göra lunchen. Ingenting. Men... Och sen så ska jag få äta skit. Men vet du vad, Enfer? Du lär ju också förstå. Nu var inte jag här. Men det beteende du hade kört i morse mot de andra, det är inte kul i en grupp. Precis som du kände när du var på torpet. Maxine och Cornelia och Levin var emot dig, sa du. Mm. Så känner jag. Jo, men jag har inte börjat gapa och skrika på allihopa. Har jag alltid börjat göra det? Nej, men du vill ändå tänka på ditt beteende. Och därför har inte jag, folk också... Har inte jag också gjort det? Om inte du har förståelse till varför jag blir ärlig för sig och ser att jag känner mig utfryst och så kommer du med att ditt beteende inte är okej. Okay, istället för att ha förståelse för mig, åtminstone medmänniska, du har inte visat det någonting. För alla tycker att det är jättejobbigt nu när det är sån här stämning. Vilken cirkus. Och du är storbonde liksom. Jag har motarbetat dessa. Hur ska jag ha en god stämning här när de inte gillar mig? Men jag tycker bara det är så jävla elakt. Bara för att jag inte sitter och gråter varje kväll över vad det nu än kan vara. Och säger liksom hur dåligt jag mår. Ja, jag vet inte. Så målas jag upp som den elaka. Och jag är så jävla trött på det. Jag är så jävla trött på det. Händer något nu eller? Jag är bara trött på det här. Bara för att man är stark så betyder det inte att man inte har känslor. Bara för att man går runt med sina känslor i ensamhet betyder det ju liksom inte att man mår bra. Jag pallar inte sånt här beteende. Jag har varit snäll. Jag bad om ursäkt sist för min ton och mitt beteende. 100%. Men hur, alltså, ska jag behöva ta skit när jag vet att jag inte gjort någonting? Alltså om du känner så, absolut inte. Absolut inte. Och det här blir så tydligt nu när du är ensam här utan Tim och Fredde liksom. Och det är det som är så jävla tråkigt. Du har ett hjärta, du är med, bara att du låser in det. Det är det som är den stora skillnaden. De tror ju inte att du mår dåligt. Och jag sa det till alla idag. Jag bara, så hon mår dåligt, bara att hon inte visar det på samma sätt. Din ilska kommer ju ut innan, liksom. Många vitlökar vill du ha? Vad är Maxine? Har ni storbonusugan ihop med Jennifer? Varför det? För att Jennifer är ledsen. För att, ja, men... för att hon mobbas. För att hon mobbas? Ja, och ensam. Hon mobbas absolut inte. Det är hon som säger att hon inte tycker om Ronja och att det är hon som skriker att vi ska äta bajs. Inte du. Alltså jag försöker väl alltid vara en person. Det är så jävla sjuk nivå. Ja, det är så sjuk nivå. Vi ska äta bajs. Alla tar det bokstavligt. Ja, alltså, jag fattar inte det. Det är inte gott att äta bajs. Nej, varför ska vi göra det? Bajs, vi har kött och allting. Kul, kommer från en smålänning också. Ja. Har vi inte hönor med ägg? Varför ska vi äta ditt bajs för då? Och sen sätta bajs. Jag vill inte göra det. Jag springer runt och gapar och skriker för att de tycker att det är roligt. Jag vill inte göra det. Han har skickat sin ena gubbar själv. Liksom. Och nu är det jättesynd om henne. Det är inte synd om henne alls. Han har ju skapat det själv. Så är det. Det känns som att många här inne är väldigt bestämda med att Jennifer inte kommer få någon ny chans hos dem. Och jag kan tycka väl att det är lite, lite väl hårt kanske. Man måste ju försöka se. Eller ja, jag försöker se vart hon kommer ifrån. Och hon kan ju inte heller alltid så himla lätt här inne, tror jag. Ja, hon känns ju mest vettig, Cornelia. Ja, sina... skojar eller? Hon känns verkligen som hon kan se båda. Ja. Jennifer bara flippade på. Det där låter meditation. Mm-hmm. Hallå. Hur går det för dig? Det går bra. Hur mår du nu då? Alltså det är lite lugnt nu. Det var mycket känslor bara liksom. Det är mycket också som jag går runt och liksom inte säger till om. För att jag men inte du bär ju på mycket. Ja, men jag vill inte starta på så onödig drama liksom. Jag måste ta hänsyn till folks olika känslor.
Men när jag ser upprepande gången att jag mår skit. Jag har också liksom barn hemma och familj som jag tänker på. Mm. Och bara för att jag inte visar det. Mm. Jag tror nog att här, det uppmärksammas mer om man sitter och gråter framför allihopa. Och det är inte jag. Jennifer är hård på utsidan. Jättehård. Men ingen är så hård. Jag fattar ju att så här, någonstans så mår hon inte bra. Och det var också därför jag ville prata med henne. Och då visade hon en del av sin mjuka sida. Hon vill ju inte heller ha det så här. Jag blir kallad en mobbare och att jag fryser ut när jag faktiskt inte gör det. Jag själv blev mobbat när jag var liten liksom. Jag gör inte sånt. Jag vet hur det känns. Ja, jag vet också hur det känns. Så för mig, det går inte in i mitt huvud att jag ska vara det aktivt, förstår du? Så därför jag tar det jättepersonligt. Jag har haft sjukt mycket problem med mobbning när jag var liten. Och det fortsatte upp tills jag var 13 år. Lite mer till och med. Fast hon har ju mobbat. Jennifer berättade för mig att hon har blivit mobbad. Jag kan nästan förstå det. Man utvecklar den här hårda sidan då. Det är inte så konstigt att man blir hård. Och man har ett ganska mycket höga murar. Om man har upplevt mobbning. Man är rädd för att visa sig svag. För man tror att det, liksom, att det bjuder inte ännu mer mobbning. Tror jag. Så att... jag blev inte jätteförvånad. Jag förstår dig. Och du ska inte behöva känna dig ensam i... Alltså det är klart att man ska kunna be om hjälp och känna att man får den hjälpen. Så du får ju fokusera på att göra det hos folk som du känner att du får den. Jag tycker att det är barnsligt att inte hjälpa dig. Det tycker jag. Om du behöver hjälp att bära en mjölkkanna eller vad som helst så kan du alltid fråga mig. Liksom, jag kommer alltid... Jag tycker det var väldigt fint av henne ändå att liksom prata och kolla liksom läget med mig. Och hon säger att hon inte vill att någon ska må dåligt. Och det vill inte jag heller. Nej, men det uppskattas verkligen. Nu är det dags att avsluta arbetet. Ja. Nu får du ge dig. Men det kändes bra att Cornelia kom, såklart. Hon är en fin person. Ja. Nej, men jag tänker att jag lite stund till. Så. Är det så? Ja. Godnatt. Godnatt. Så gott. Så gott. Ja, hon sover själv där inne nu, va? Mm. Vet du vad jag får känslan av? Jag måste bara säga det. Jag hoppas att Jennifer vill aktivt stå där och jobba. För hon känner att amen, jag vill göra det här, det är meditativt. Så att inte hon gör det för att kunna använda det på frukost. Och sen, jag stod ute och jobbade till klockan 12. Ja, förstår du vad jag menar? Ja, exakt. Det är kul att komma. Ja, exakt. Tror ni de hinner med allting? Det ser ju tufft alltså. Det gör det, va? Hej, ta det lugnt. Oj. Det är ju vad härligt, de blir verkligen nära med ja. Alla djur. Snarkvinga. Bytta blir hundra gånger nu. Nej. Det var vi skrattade innan och Anna är arg på oss. Hon kunde inte sova. Det var jättemysigt att vakna bredvid Dessan på morgonen. Jag tror hon är jätteglad att vara tillbaka här på gården med mig igen. Så att, nej, men det känns tryggt att ha henne jämte mig. Ja, men jag ska stiga upp då. När ska vi sova en halvtimme till? Mm. Gör som du vill. Jag hörde att de pratade med någon annan. Jennifer också är vaken, men jag såg inte henne när jag kom ner. Jag såg ingen vän inse. Nej, jag vet inte. Vad tycker du? Va? Ska vi sova? Ja, men jag ska inte gå upp än. Är Anna kvar så stannar jag kvar. Mm. Hon har inte sovit någon natt. Jag har inte hört henne snarka. Men jag har inte heller sovit. Jo, du har ju snarkat det jag puttade på 100 gånger. Ja, men jag skulle nog sova lite till. Nu när vi vaknar när vi köper sånt. Ja, alltså, vi sover en kvart till. En kvart. Bara en liten stund. Jag tror att då blir man tröttare om man sover om. Men du får gärna gå upp om du vill. Nej, men jag orkar inte. Jag vet inte om jag kan somna om nu. Undrar vad klockan är, där jag velat veta. Vad tror ni? Sju? Nej, men gud, vi skrattar. Och så skrattar vi för att vi skulle ha tyst. Ja. Du får gå upp och nu vill jag göra lite te. Det är helt okej. Okay. Jaså då? Vill du vara med mig här nu? Nej, men jag ska ju vila lite till. Jag är tyst en kvart. Det klarar du aldrig. Fan hungrig jag. Jag är så hungrig. Jag ska gå ut och plocka blåbär. Ja, men snälla. Fy fan vad jobbigt.
det först och sen. Hon får ju säga till där. Tyst nu för. Åh, det där är jobbigt alltså. Oj, ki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 k
känns jobbigt. Jag är lite rädd över hur jag ska bli bemött idag igen. Det har liksom haft en klump i magen sen första dagen jag blev storbonde. Så jag vaknar ju liksom och tänker, ja, vad kommer hända nu? Vad kommer de säga nu? När man redan vet att man blir motarbetad så känns det jobbigt att vakna faktiskt. Så fan. Vem var första kämpa? Ta den här dagen igen då. Jag har inte sagt det. Nej. Den är ju inte vacker. Men det är inte det som är grejen. Jo, men den måste vara vacker. Jag tänker inte säga att den är jag. Jag har ju varit och makat med den. Ja, men... Då får du ta på dig det. Nej, men Martina, den är jättefin. Ja, men seriöst fråga nu. Så vill vi verkligen klara uppdragen? Eller kan vi klara uppdragen? Är det den rätta frågan? Hur ska vi bete oss? Ska vi koncentrera oss på att göra de uppdragen som är viktiga för gården? Eller ska vi göra alla uppdrag? Eller ska vi bara sätta oss ner och käka semlor resten av veckan? Nej, men alltså, det viktiga är... Säg att Jennifer hade sagt det där. Ja. Då hade ju inte det blivit skratt. Nej. Eller hur? Hon hade ju kunnat sagt det där. Då hade det blivit hus i helvetet. Mm. Undrar om Cornelia... Vi håller ju på! Du vet. Undrar om Cornelia kommer säga något nu. Satt hon där? Ja, tror jag. Mm. Klart om grejerna som alltså, det hade varit jävligt trevligt med belöning. Det är det. Ja, jag tycker också det. Vi kör! Det är väl klart vi ska klara dem. Jag vill ha kaffe. Ja, jag tycker också det. Vi kör. Jennifer var inte där. Mm. Ja, men bra. Det här gillar jag. Snygg den är. Jäklar. Vilken grej. Men det funkar också som skohylla. Skohylla? Ja, de har fulklippit lite då, så att de har gjort mer än vad man hade tänkt. Ja, oh, där kom den! Nice. Oh, nice. Ja, men det... Det är Rövård! Nej, det var inte Jennifer. Eller vad menar du? Lukas! Det kommer ju därifrån. Rövhålet sitter ju där uppe också. Ja, menar du att det är samma hål? Så har de sex och de sex och vaginal. Ja. Nej, men det där är ju... Nej, fy fan, det där kan inte... Det där är ju rövhålet! Ja, det är det jag har sett då. Varför står den som jävla katt? Men vad menar ni? Eller vad? Det som du sa var kofiffi. Ja. Det är ju rövhål också. Ja, men fiffi. Fiffi är ju precis under. Kolla den då. Kostan där bak. Ja, vad helvete. Ja, du. Okej då. 0512. Det är bra att de tömmer sig ja, här. Ja, det är bra så att det inte är där inne. Mm. Kokain. Hon börjar haskla där. Hon var från Griselda. Ja. Ett kryddmått salt. Gud vad gott det här kommer bli med semlor. Mums, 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 mums. Nej, inte mums, mums. Idag blir det en bra dag. Woho! Jag älskar att baka. Dels för att jag tycker det är kul och att jag tycker om att fika. Men det här borde väl bli bra? Ja, jättebra. Och speciellt här inne har det blivit som en grej att alla uppskattas väldigt mycket och det känns kul att då gör dem glada. Mysigt att baka här. Tycker du inte det? Ja, men det är mysigt att man går ut och plockar sina egna ingredienser. Ja, jag menar det är lite jobb. Man får ju inte ko. Man måste jobba lite för kakan här. Det är inte som hemma. Nej. Kan man gå till fiket liksom. Här är det värsta proceduren. Så se här. Ja. Det känns kul att baka semlor. Dock är jag lite nervös att de kommer bli brända. Men de säger att de litar på mig. Så att, ja, jag får upp pulsen lite där. Så vi får väl se om de blir bra. Låt den jäsa i cirka en timme. Och eftersom inte vi har en klocka. Så får du räkna. Så får jag räkna. En, två, tre, fyra, fem. De har ingen klocka. Här går det som en dans. Hon är väldigt lugn. Alltså jag tror det handlar mycket om hur du själv är som person. Men det är det. Ju lugnare du är, desto lugnare blir hon. Så är det ju faktiskt. Så är det med alla djur. Om du är helt stressad och har panik, då blir det godnatt. Jävlar! Har du bestämt dig än, eller? Vad sa du? Om första valet. Ja, är det. Är det två? Där har vi gått. Jag ska välja där har vi gått året. En bättre bil. Jag har ju bollat lite mellan några människor här inne. Men jag kommer ju såklart som storbonde välja någon som är ett hot mot oss. Samtidigt som det är så jäkla viktigt att vara här med personer man ändå tycker om. Måste alltså, förstår du vad jag menar? Mm. Så att man inte sitter här i 3-4 veckor och så... Så har de kunnat bilda. Det blir ju jättejobbigt liksom. Ja, men jag tycker Maxine är skön.
Och jag är väldigt taggad över att hon är här faktiskt. Även om hon umgås med de andra. Så tycker jag ändå att det är fett nice att veta att den här tjejen är här för att spela. Hon är inte här för gulligulla och få erfarenheten liksom. Och det känns skönt. För hon är även en av dem som jag inte skulle få skuldkänslor över ifall att jag nu skulle vinna över henne. Jag tror nog att många glömmer bort att det är ett spel. Ja, det vet ingen. Känns det så. Det känns som ingen fattar det, att man, det här är ett vänkollo typ. Alltså ja. Man är vänner liksom. Ja. Och det är det absolut inte. Nej. Att folk kommer till mig och pratar och berättar saker tycker jag är ganska bra. Alltså så här, de kan lita på mig. Det är som till Ronja. Jag har sagt att hon kan lita på mig. Det är inga konstigheter. Visar man respekt så får man mer respekt tillbaks. Alltså jag kommer inte hugga dem i ryggen. Jag kommer vara ärlig med mina val. Alltid. Till dem. Inte till storbonestugan. What's up? Undrar hur många liter de får ut på en sån? En kubik? Ja. Nu kör de. Vem är kuken? Va? Per Westbrook. Va? Nej! Men vi sätter den lite. Men den här är på väg att spricka också. Vi sätter den lite snyggt där då. Man ja. Kanske inte får röra benen. Eller man får inte röra den här. Nej. Vi snackar om amuletter, du och jag. Nej, men just det var ju det jag... Vi pratade lite om det förut. Ja. Och jag känner ju ändå typ att jag vill vara ärlig med dig. Ja. När Maxine kom från torpet, då var det så att det kom ju upp då vad alla amuletterna hade för nytta liksom. Och hon har ju då lovat mig en amulett. Men hon blev lite osäker nu hur hon skulle hantera det. Jag vet inte hur hon tänker. Vill hon att jag ska hjälpa henne och vi ska jobba ihop så får hon nog visa framfötterna med amuletten också. Jag har ju, först hade jag 2 strategier, sen fick jag 3 och nu har jag 4. Aha. Så att, bli inte förvånad om jag inte, att du inte påminner mig. För att jag har tänkt om det. Eftersom att det här ändå är en tävling. Så. Ja, men ser det. Och jag vill inte att folk ska ha en. Nej. För min egna skull. Nej. Så att, jag har inte bestämt mig än. Men vi får se idag vad jag bestämmer mig för. Nej, men alltså, jag blir inte förvånad. Nej. För jag tänker ju också som dig. Ja. Hade jag haft möjlighet att tänka om, ja. Att tänka att... ett steg längre liksom. Ja, för jag menar, om jag kommer i final så är det klart att du inte vill att jag har amuletter med mig. Nej. Och definitivt inte gett bort din. Nej. Utan jag tänker väl att du ger bort den till någon du tänker ryker innan vi kommer så långt. Ja. Alltså när man spelar spelet på farmen, om någon lovar en någonting... som Maxine lovade mig att jag skulle få hennes amulett när hon kom till farmen från torpet. Det är lika med att säga typ, jag är din bästa vän på riktigt här. Alltså det finns ingenting som är heligt i spelet utan här spelar alla var och en för sig för att komma så långt som möjligt. Så att det räknar jag kallt med att så kommer det vara. Då är det första kämpevalet. Så det känns som det skulle kunna bli hugget som stucket när man tar, men jag tror ju... Ja, kanske Ronja? Nej, jag tror inte. Nej, jag tror inte. Jag tror Per eller Anna, är de sånt. Jag är inte nervös, men jag vet nu att vi kommer bli tvungna till att ta ut varandra i den gruppen som jag befinner mig i. Så att jag är beredd på att det kan bli jag som blir tvungen till att åka hem. Jag vet inte, vi får se. Vem tror du på amuletten då? Per. Han har ingen amulett sedan tidigare. Jag tror aldrig att Maxine skulle ge sin amulett till någon som redan har en. Vilket tar bort en hel del människor. Och sen så kanske inte Maxine ser Per som ett stort hot för henne. Jag har inte valt riktigt han. Är det sant, bror? Det fan snart. Jag vet, men jag väljer där. Min magkänsla, vad jag känner. Ja. Ja, men det är lika bra. Ja, och sen får det bli så. Ja. Storbonden som ligger och vilar i sängen är inte bra. Så nu är det dags för första kämpeval. Men innan det så ska Maxine dela ut sin andra amulett till någon hon känner är värdig det. Så varsågod Maxine. Okej, jag har ju några olika strategier såklart, eftersom att det här är ett spel.
Den här gången väljer jag faktiskt att gå på min magkänsla. Där jag känner att glädje i det här huset betyder mer än spelet. Så att jag kommer välja en person som jag tycker lyfter hela gruppen. Är väldigt positiv och glad. Nej, Magnus. Får hela den här gruppen. Eller Cornelia. Så att den jag väljer är... Martina. Oj. Mm. Oj. Ja. Det är bullshit. Ja, det är bullshit. Det sa jag innan. Hon har tagit någon som ändå kommer ryka. Ja, det är bullshit. Hon tror att hon kommer... Det stämmer faktiskt. Ja, men... Vilken fantastisk tjej hon är. Alltså, du värmde hela hjärtat när hon nej. Läste upp att jag sprider energi. Hon tänker att hon ska skicka ut. Ja. Du har inte en chans mot någon. Jag har, dock är jag lite orolig att jag är ett hot nu, men... Ja, hon är två nu, ja. Så, välförtjänt Martina, måste jag säga. Och nu återgår vi till första kämpavalet. Och den personen som jag har tänkt ut är en person som jag kände ändå att vi klickade lite i början. Jag kände ändå att jag kunde ha kul med personen. Och sen så hände lite saker jämst med vägen. Så det blev lite trist. Och ja, summa summarum så tycker jag att den här personen har haft en taskig attityd mot mig nu senaste tiden. Mm. Och den personen som jag ville som är första kämpe är... Mm, det är det. Ja, det är Ronja. Ja, kan det vara det? Mm. Hon la ut henne. 100%. Per. Per? Wow! Igen. Oj. Oj. Ah. Säg något. Det är mitt val. För mig känns det ju ingenting speciellt. Jag bryr mig inte om han är kvar eller inte. Men han går ju runt och säger att vi ska ut med huvudet först. Ja, det är ju sant. Han är bestämt sig för det. Helt enkelt. Ja, ja. Det är rimligt. Jag var säker på det här som förut. Jag hade inte någonting att kommentera. Jag hade gjort likadant som hon hade gjort. Ja. Motiveringen var klockren. Jag satt måltalen på min egen rygg. Så att det var det. Jag hade ingenting att säga. Det blir lite gå i ja. Här. Så här bara, vad fan det är det? Det var ju liksom ett självklart val. Mm. Men det är jävligt surt att behöva välja någon som man tycker om. Ja. Det är det som är det jobbiga. Det blir jag. Ja, jag måste ju välja en av mina egna och det är inte kul. Alltså. Jag hade nästan hellre sagt att jag åker hem direkt. Det blir ingen kamp. Utan jag vill inte välja någon av mina egna. Vem han väljer. Drömpartner är Anna, skulle jag säga. Det kommer han aldrig göra, men det hade varit det bästa. Men för programmet skulle vilja ha kvar Anna. Då vill jag hellre ut Martina som gör semlorna nu. För att det är liksom ingen drama, det är ingenting. Jag vill ha kvar kaoset. Nej, men, ja, men hon är ju bara oskön. Jag vet, men det är ju kul på något sätt. Man får ju lite känslor liksom. Ja. Vi får se. Ja, det var snyggt. Det är fall. Oj, cool. Men då är vi klara med det uppdraget med. Ja. Fan, sjukt. Då har vi lite tid över. Jag ska ställa min gris i Pers. Nej, i hans soffa. Ja. Bajen har fått en gris. Oj, jävlar vilken gris han har gjort. Oh, cool. Vart ska han ha ägget? Jag ska inte låta den ligga. Ja, just det. Så väldigt lite. Det går bra med uppdragen. Flera är avslutade. Vi har murningen kvar. Sen så har vi bullarna kvar. Semlorna. Sen är allting klart. Oj. Mm. Mm-hmm. Bra. Mm-hmm. Snaketet gick ändå snabbt. Jävlar, nu får de mat. Det ser inte dumt ut. Nej, det är ärtor det är. Klyftpotatis, sallad, vad är det protein? Jag har så länge hunnit så ni kan ta lite mat. Ja, du har ju hunnit ta mat i alla fall. Ja, jag var först. Hur gott det är. Jag tänkte faktiskt ta upp en grej. Jag har ju varit här i 3 dagar nu. Och jag har ju varit på farmen innan. Så att jag vill bara liksom upplysa att
Det är sjukt viktigt att visa varandra respekt här inne. Det är jätteviktigt. Vi har halva tiden kvar nu och jag tycker ändå att alla ska bli behandlade med respekt. Och att man ska ha en fin ton till varandra. Och jag tycker ändå att vi har haft det sedan i morse. Jag tycker att det har varit en jätteskillnad sen det här urartade här. Och jag tycker att vi försöker hålla det ändå. Så att jag tänker att vi kämpar på som ett lag egentligen. Tänker jag. Ja. Det var det. Ja, idag har det varit fett nice dag. Ja, jättebra då. Alla hjälper till och det är inga konstigheter liksom. Jättebra då. Det var ju skitskönt. Ja. Åh, vad skönt att vara mätt. Skulle ju Jennifer sagt, egentligen. Ja, det är nog. Men jag tror hon sa det för Jennifers skull lite, va? För de pratade ju innan. Hon sa det innan också att ja, hon har ju känslor, hon är som jag och sånt som blir arg. Så. Ja, men jag tänker att för Jennifers skull hade det varit bra om hon sa det. Ja, ja. Så att folk hör att hon ändå har den tanken, liksom. Hittills varit den bästa på hela veckan. Jag känner att det är god stämning i gruppen igen. Jag tycker att vi samarbetar absolut mycket bättre nu. Och vi är gladare idag. Och det värmer mitt hjärta faktiskt. Jag valde fel ord där. Med att jag inte bryr mig om dig. Men det handlar mer om att så här, jag har inte tiden till att orka mer så. Och jag behövde liksom vara tydlig med att det finns inte i min värld att frysa ut dig eller mobba ut dig. Ja, och ja, vi båda hade ju kunnat säga saker, på, alltså formulera oss annorlunda. Så är det ju. Men jag hoppas att vi kan ta lärdom av denna gången också. Snälla, kom till mig direkt. Samla inte på dig flera dagars vrede. För då blir mitt vrede 1000 gånger värre. Och då krockar vi. Och ibland så är det inte så jävla lätt att göra det. Om det är massa annat. Eller om man själv känner sig känslig. Typ som igår var ju det värsta tillfället för mig egentligen att prata. Okay. Det hade varit så mycket bättre om vi bara så här. Vi pratar när vi är redo, typ. Som nu är det ju liksom inga problem att prata överhuvudtaget. Nej. Så, men alla, det kommer heller inte bli perfekta tillfällen. Alltså det stämmer heller inte. För hade de pratat nu med samma känsla som de hade då. Så hade det blivit samma sak. Nu har de ju pratat bort om det. Lugnat ner sig lite. Ja, exakt. Jag tänker att vi båda får försöka möta varandra halvvägs typ. För att kunna leva här. Stämningen är betydligt bättre idag än vad den var igår. Det känns jätteskönt. Jenny får prata med mig. Det är alltid en framgång, tänker jag. Så det är jag väldigt glad för. Och i gruppen överlag så är stämningen mycket bättre än vad den var igår. Igår var det kaos. Ska vi nöja oss? Det tycker jag. Vi kör på det. Tack för snacket. Bra. Det är ju väldigt svalt mellan mig och Jennifer. Men vi jobbar på det och jag kommer nog fortsätta göra det. För att vara vuxen och medmänniska typ. Är det något som inte vi vet? Nej. Nej. Jag pissar på er nu. Nej, faktiskt inte. Vet ni något jag inte vet? Det enda vi vet att vad är det första kämpen? Ja, det vet jag med. Jag var med då. Ja, det är det enda vi vet. Och sen man har varje. Ja. Alltså när det gäller vem Per ska välja som andra kämpe är jättesvårt. Hade Jennifer inte varit storbonde så hade det varit hon. Och hade killarna varit här så hade det blivit Tim. Eller Fredrik. Nu har jag väldigt svårt att egentligen tänka vem han skulle ta. Men jag tror att det är Anna och kanske Martina som kan vara lite oroliga. Över att det är de två som hänger lite löst för Per. Okay. Oj. Herregud. Väldigt spännande. Ja. Det blir bättre och bättre det här. Ja, verkligen. Säger vi varje gång också. Jättekul. Vi ses nästa vecka igen. Glöm inte beskrivning i... Eller länken i beskrivning. Subscriba på kanalen. Tumma upp videon. Ja. Och tack TV4. Kan vi nå 800 000 följare? Nu ja. Nu. Alltså idag. Ja, vi är snart där. Vi är snart där, ja. Kanske. Det är inte jättelångt kvar. Nej. Tack så mycket för att du tittat. Vi ses nästa vecka. Gör vi. Hej då.